Hej Sanna, mycket välkomna till Coop Arena i Luleå. Det är den sista omgången som ska spelas idag i Elitserien, omgång nummer 50. Och det är dramatik dels här i Luleå och dels i Mora. Det är ju den åttonde och sista slutspelsplatsen som står på spel. Här kan Södertälje, om man besegrar Luleå, bli helt klara. Skulle man förlora, samtidigt som Mora vinner mot Brynäs nere i FM Mattsson Arena, ja, det är Mora som tar den sista platsen. Hans Virus Lindberg är vår expertkommentator här, och han har förstås redan nu svaret. Vem tar slutspelsplatsen? Jag önskar Anders att jag hade det svaret, men jag känner att det finns en hel del osäkerhetsfaktorer i den här matchen som vi ska se då mellan Luleå och Södertälje. Luleå är ett mycket bra hemmalag, och i och för sig är de klara för slutspel i vanlig ordning, vill jag säga. Medan Södertälje då, och det betyder att Luleå inte kanske är så där helt taggade, samtidigt som de behöver gå i den här matchen för att förbereda sig till en omgång som kommer på fredag. Jag tror att Södertäljes motivation och vilja att äntligen ta sig till slutspel är väldigt stor, och jag ger Södertälje en bra möjlighet, men det kommer bli hårt arbete att vinna den här matchen och gå till slutspel. Ja, Södertälje har inte varit i slutspel sedan 1991, så det vore väl på hög tid för SSK-fans att man fick se sitt lag i ett slutspel. Så här ser omgången ut, den 50:e och sista. Och Hans Wieders, du kan väl säga något kort om varje match. Luleå-Södertälje? Jag tror att det blir 3-3 och Södertälje vinner på övertid. Färjestad mot Malmö? Ja, det vinner Färjestad. Mora mot Brynäs då? Ja, Brynäs har kvalserie att tänka på, borde vara motiverad för det. Men Mora har mer att spela för, och jag tror att Mora vinner. Så har vi Djurgården mot Frölunda, toppmatch. Intressant. Djurgården har varit lite upp och ner den här säsongen. Frölunda är hela tiden upp. Jag tror Frölunda vinner. Så HV mot Linköping? HV71 har haft en tung och tråkig säsong. Nu har de chansen att visa hemma publiken att man kan spela bra ishockey. Jag tror HV vinner. Och så Timrå mot Modo uppe i Timrå. Intressant match. De kan stöta på varandra på fredag i kvartsfinalspelet. Jag tror att Modo vinner den matchen. Tabellen ser ut enligt följande. Vi hittar våra lag på plats 7 och 8. Och allt intresse ikväll kretsar ju kring plats 8 Södertälje och plats nummer 9 Mora. Du är alltså inne lite på att Södertälje kommer att kreera här efter förlängning. De behöver ju en poäng, så att säga. Och sen är det frågan om hur många mål Mora kan producera mot Brynäs. Tar de 2 poäng, då är det redan klart. Så att det gäller för Södertälje nu att komma in i den här matchen på ett bra sätt och inte ge Luleå allt för stort utrymme att röra sig och pressa på. Det gäller att vara ett bra försvarsspel framförallt för Södertälje, och sen ta vara på de möjligheter som dyker upp. Deras produktion av mål har inte varit helt lyckat, och nu idag måste de producera mål. Södertälje har ju 3 raka 9:e platser i elitserien och inte varit i slutspel sedan 91. Hur mycket tror du det här finns i tankarna hos SSK-killarna? Alltså, det är klart att det finns, men hos andra sidan så är det ju många nya spelare i Södertälje på den här säsongen, och jag tror inte de funderar så mycket på det här. Och jag tror överhuvudtaget att Södertälje spelare inte ska fundera så mycket. Gå in och spela. Gör en kraftansträngning. Gör så mycket ni kan, så gott ni kan, och så får vi se vilket resultat ni får med. Vi tittar på laguppställningarna och börjar med hemmalaget Luleå, som då har Mikael Renberg bort och även Thomas Holmström som inte kan medverka i den här matchen. Ett stort avbräck. Förhoppningsvis finns han tillbaka på isen dock på fredag när slutspelet börjar. Manny Fernandez står i mål, målvakten från Minnesota, och här på backsidan har du valt att fokusera på nummer 26, Niklas Wallin. Haft en säsong som har varit upp och ner. Han hade en fantastiskt bra början av första 10-12 matcherna. Sen fick han problem med nacke och axelskador, och sen har det varit lite trögt för honom, men det är en spelare med hög kapacitet, en spelare som Luleå verkligen behöver i slutspelet, och där han kan tillföra kraft och tyngd och jävlar anamma i olika situationer. Han är också mycket användbar med ett fint skott i powerplay. Renberg och Holmström alltså borta på forwardsidan, och vi kan då välja att fokusera på en kille som verkligen har gjort succé i år, nämligen nummer 27 Per Lidin, som är 2 interna poängligan bakom Rönnqvist. Han debuterar i landslaget och har haft en otroligt bra säsong, plus 12 i plus minus ligan. Ett energiknippe och en spelare som rör upp känslor, inte minst för motståndarlagen då. Alltid med i samband när det hettar till. Har en väldigt frenesi och en energi i sitt sätt att agera, och går ofta i bräschen för att vända matcher och få med sig även sina lagkompisar. En intressant spelartyp.
Och i mål har man då Manny Fernandez. Jag tycker inte att han har motsvarat de förväntningar jag har haft. Vi ser att räddningsprocenten är 89-51, men han har stor kapacitet. Jag tycker att han är ute alldeles för mycket runt omkring sitt mål och ställer till en massa problem för de övriga spelarna i försvarsarbetet. Vårt råd är att hålla dig i målet och gör det du ska göra och gör det enkelt. Då kommer det här att se väldigt bra ut i slutspelet. Södertälje Sportklubb ställer upp med följande lag. Stanja i mål. Notera då att Mikael Samuelsson saknas på grund av sjukdom och det är ett stort avbräck förstås för SSK. Nummer 15, Niklas Ävrid, spelar idag igen. Han har ju varit skadad, men en viktig pjäs för SSK. Han har en knäskada som inte är helt läkt, men Södertälje har inte mycket att välja på utan är tvungen att använda Niklas och vi hoppas att knät håller idag. Mycket skicklig spelare, bra i försvarsarbetet, bra första pass, vänder om och följer upp anfallen på ett mycket bra sätt, även användbar i powerplay. Det är en mycket viktig spelare ikväll att Södertälje försvarsmässigt och även anfallsmässigt ska kunna göra det man vill göra och vill återkomma det man vill. Utan Mikael Samuelsson så blir det en plats för den unge slovenen Kopitar som går in i en forwardsuppsättning här. Vi får se hur mycket speltid han kommer att få. Men det är väl kanadensaren som nu ska göra sitt. Kyle Calder och inte minst veteranen Scott Thornton. Ja, Scott Thornton tycker jag inte har lyft Södertälje som jag hade hoppats att han skulle göra. Han har mycket mer kapacitet i kroppen. Men ikväll, Scott Thornton, är det dags att du plockar fram hela registret och visa att du har spelat 12 NHL-säsonger och över 800 matcher. Södertälje behöver dig på topp ikväll om den här matchen ska gå Södertäljes väg. Och målvakten Stanja då från Washington Capitals, det är en duktig målvakt. Ja, definitivt. Och han har hög räddningsprocent och gör ofta väldigt bra insatser och håller laget när man har svackor i matcherna. Han är också viktig för Södertälje ikväll att han tar det han ska ta och lite till gärna. Det vimlar av profiler som ni kan se på de där bilderna. Men det borde vara Södertälje som ska vara mest taggat ikväll, eller hur? Ja, det är helt klart. Så är det. Va? Även om Luleå vill visa upp sig på ett bra sätt för hemmapubliken och förbereda sig bra för kvartsfinalspelet som börjar på fredag. Men det är klart att Södertälje har mer att spela för än vad Luleå har. Vi har förstås pratat med båda tränarna och vi börjar med Jens Hellgren i hemmalaget Luleå som blev klara för slutspel i lördags när man vann borta mot Brynäs med 9-4. Och man kan ju fråga sig på en skala 1-10 hur pass nöjda Luleå var efter den tillställningen. Ja, den är på snudd på 10 faktiskt. Jag tycker att vi har haft en februari månad som har varit otroligt bra. Vi har inte förlorat sedan bortamötet mot Modo den 1 februari. Så att vi har en vinnarskalle som vi hoppas ska hålla i sig. Men ni drabbades av en jobbspost när Steve Steyos helt plötsligt valde att resa hem till Nordamerika. Och nu står hon utan en stjärnback. Ja, det är sant. Det var olyckligt verkligen. Steve är ju en otroligt bra kille i omklädningsrummet och också en enormt bra ledare ute på isen. Så att han hade ju verkligen behövt. Men det är ju så att den enes bröd, den andres död. Nu är det Johan Fransson som ska kliva in och försöka ta för sig så mycket som möjligt. Och jag är helt säker på att han kommer att hjälpa laget enormt mycket. Nu möter ni ett mycket taggat Södertälje, konstigt vore ju annars, man slåss ju för den där sista slutspelsplatsen. Hur motiverade är Luleå egentligen? Vi är enormt motiverade, vi har varit med så pass många av oss och vet att det går inte att trycka på någon knapp på fredag utan vi vill gå ut här i Coop Arena, vi har ett ansvar gentemot våra fans, publik, sponsorer och så vidare. Sen är det ju så att att veta hur det känns att vara i ett krig vet man inte förrän man är där. Så att vi kommer att köra stenhårt, men sen om vi kommer att skottäcka med hörntänderna, det vet vi inte. Men vi kommer att jobba hårt ikväll. Mats Hallin, Södertälje, just nu på slutspelsplats. Och nu gäller det Mats lite vinna eller försvinna ikväll. Ja, verkligen. Och vi kommer att vara på slutspel efter den här matchen också. Det är du helt säker på? Ja, det är. Vad bygger du den tesen på? Just viljan att vinna idag, den är större hos oss än vad den är hos Luleå. Annars har du varit lite trögt med målskytte på Södertälje de senaste matcherna. Är det en tillfällighet eller vad kan sånt här komma att bero på? Vi har ett bra försvarsspel. Då. Vi har spelat efter jul och vi spelar ganska bra försvar. Det var någon match vi doppar lite, men annars så, som du säger, har vi missat lite i målproduktionen. Vi ser att Dick Ternström och Janne Hoko är en av våra bästa målskyttar och de är försvarare. Så att, det är klart att vi måste upp lite i det offensiva spelet. Men just nu så
vinner vi gärna med 1-0 idag. Jag kan tänka mig att kanadensarna Kyle Calder och Scott Thornton är två killar som är vana vid såna här matcher och såna här situationer, att de är lite extra viktiga idag. Ja, eftersom vi har Micke Samuelsson sjuk idag också, så går Jocke, spelar han med Kyle Calder och Scott Thornton i första linan, så att vi räknar med att de ska producera. Det var nationalsången det i Coop Arena, som ju arenan här uppe numera heter, för detta Delfiner. Det är samma arena faktiskt, men en uppfräschad variant, Viro. Så en riktigt trivsam arena har det blivit nu. Den är helt annorlunda, även om, som du säger, det är samma arena med viss tillbyggnad av loger och så vidare. Men det är en mycket behaglig arena att vara i. Den är fin stämning för hockeyn som sport. Absolut, och som sagt, en oerhört viktig match för Södertälje Sportklubb, som måste förmodligen åtminstone ta poäng här i afton för att chansen om slutspel ska leva vidare. För de flesta experter är ganska övertygade om att Mora kommer att vinna mot Brynäs. Det är jag också. Jag tror att Mora är på hemmaplan en svår nöt att knäcka för de flesta lag, och inte minst då för ett kanske omotiverat Brynäs. Även om jag tycker att Brynäs borde ta tillvara på den här matchen mot Mora för att förbereda sig till kvalserien. Men jag tror Mora vinner den matchen, och då är det frågan om vad Södertälje kan åstadkomma här. Och då är det minst en poäng som gäller. Och Luleå kan spela helt avslappnat. Kanske kan kosta på sig lite extra finesser och dyligt, eller vad tror du? Nej, jag tror att de ska inte göra det. Jag tror att de har fredagen kanske redan i tankarna. Men de måste spela ordentligt och rejält och inte börja latcha och nojsa. För att gör man det, då är risken när man möter ett så motiverat lag som Södertälje är att man dels kanske förlorar, men framförallt kanske man får skadade spelare, och det är definitivt någonting man inte vill ha. Lagen har vunnit sina respektive hemmamatcher. Senast lagen möttes var det i Scania-rinken. Då krossade verkligen Södertälje Luleå, vann med hela 7-2, och då fick man mål på i stort sett allt. Ja, då bytte man också målvakt. Fernandes hade väl ingen av sina bättre dagar, även om man inte alltid ska skylla på målvakt när det rinner in en del mål. Men just det som har varit tidigare är ju mindre intressant i en sån här match, speciellt då för Södertälje. Det med statistik och med det som har skett tidigare, det är egentligen helt ointressant. Nu gäller för Södertälje att koncentrera sig enbart på varje sekund och varje moment, och försöka verkligen att stå emot, speciellt i första 10 minuterna, och sen försöka då att lyfta upp spelet vart efter. Jag tror att Södertälje är förvarnade på det sätt man agerade mot Timrå, där man blev väldigt stillastående i inledningen av matchen, och det var som alltid så var det 2-0 till Timrå. Det tror jag man har lärt sig av. Här måste man aktivera sitt försvarsspel och inte bara ställa upp sig och vänta, även om man nu börjar med en försvarsinriktad tanke. Ulf Rådbjer är domare från Tumba, Anders Johansson och Jan Sandström från Luleå är linjemän. Det är inte Jan Sandström som spelar i Luleå. Nej. Som är linjedomare. Nej. Hemmalaget i de röda dräkterna också, Södertälje alltså i VX. Södertälje utan en av sina absolut bästa och viktigaste spelare, Mikael Samuelsson. Vi får se hur det går för SSK utan honom, men å andra sidan så saknas ju Thomas Holmström. En viktig kugge för Luleå, så det kanske udda kan vara jämnt när det gäller avsaken runt av stjärnspelare. Här är Johan Fransson som alltså ersätter Steve Steyos, som redan är tillbaka i Nordamerika. Skjuter undan pucken till Tärnström. Och så en puck som att nå fram till Fagemo som jagar. Och då är det blåst, den första signalen efter 28 sekunder för en icing.
hur SSK-killarna har nerverna utanpå tröjan. Mats Hallin såg väldigt cool ut innan vi träffade honom innan matchen, men killarna då? Ja, det är klart att de är spända, men det ska de vara. Det är en bra anspänning, är nödvändigt för att göra en bra prestation. Däremot så fort matchen har nu kommit igång och man har fått gjort något byte, då släpper den här värsta nervositeten, då är den redan borta. Peter Popovic kämpar pucken i egen zon, skickar upp pucken vidare mot Erik Norbäck. Bakom mot Popovic. Popovic längs runden och försöker ta undan pucken upp i mittzonen och lyckas också med det. Här kommer nämligen Anders Burström med förflutet i Luleå, nummer 9 i SSK. Burström igen. Kommer inte åt den pucken och pucken spelas undan och kan faktiskt ge en kontring när Radovojevic sätter fart. Men Radovojevic tappar pucken per omgående och Södertälje kan spela upp pucken. Det är fin passning upp i mittzonen mot Gabriel Karlsson. Det kan bli möjligt här och ett skott stött utanför. Och skottet kommer från Jan Hukko. Det blir en 2-1 situation åt andra hållet istället. Radovojevic vill ha pucken, får den också, skjuter. Målvakten Stanja klarar. Fin, bra spelvändning av Luleå, men också en bra räddning av Stanja. Det där får Södertälje passa sig för. Det där att Hukko får den här chansen innebär att när han som back går upp så måste han ju förvänta, eller ska han förvänta sig att en forward tar hans backplats, men det gör de inte i det här fallet, och det där var en kvalificerad räddning av Stanja. Bra chans i momentet innan för Jan Hukko i SSK och två fina chanser så här långt när det kan bli ytterligare en möjlighet kanske. Stanja klarar igen en styrning framför mål utav Emil Lundberg. Lundberg försöker komma åt pucken, tappar den, och Joakim Eriksson kan sätta fart för SSK. Dålig passning av Eriksson som inte går fram till rätt adress. Och Scott Thornton då, som alltså spelar i den här formationen med sin landsman Calder. Puck ner för Johan Tellström. SSK får undan pucken mot Kyle Calder igen. Passningen upp mot Scott Thornton. Ska vi se vad han kan göra då. Thornton bara lägger ner i hörnan och Luleå kan ta pucken. Södertälje alltså börjar med 3 5:or och använder ännu så länge inte den fjärde kedjan. Fabricius stöter fram pucken på Povic, tar undan upp mot Scott Thornton igen som har varit inne på isen ganska länge. Hakas ut av Linus Fagemo. Och nummer 5, Johan Fransson, Steve Stejos ersättare, skickar in pucken. Pucken mot Burström igen. Burström kan ta pucken på nytt. Skjuter fram passningen och pucken går ner mot Timo Pettersson. Pettersson och Popovic tillsammans. Så har vi en ny icing-avblåsning efter 2:58 och det har varit hyfsat spel här de första minuterna. Ja, bägge lag, både Södertälje hade en väldigt fin möjlighet när Jenny Hukko var fri framför Fernandes, och sen hade vi då en spelvändning som kom där Luleå hade en bra möjlighet. Det skulle förstås smaka för Södertälje att få första målet i den här matchen. Burström. Popovic. Timo Pettersson lyfter in pucken att jobba på för Jörgen Bemström. Bemström och Burström kommer inte åt den pucken, men Södertälje kan stoppa pucken i mittzon. Burström. Justin Williams stressar Janne Hukko. Får Williams i ryggen. Robert Döme. Pucken upp vidare mot Gabriel Karlsson. Så har vi en ny avblåsning. Södertälje fick ju stryk i sin senaste match, men hade ju chans också i lördags att säkra slutspelsplatsen. Men föll hemma i Scania-rinken med 2-1 mot Färjestad. Skapade massor med chanser, men fick inte det pucken. Nej, och det är klart att det är frustrerande då. Och jag förstod också att man spelar bra i den matchen, men det gäller ju samtidigt att förvalta de möjligheter som dyker upp. Och ännu viktigare är det på bortaplan. Man får inte allt för många målchanser, och då gäller det att verkligen ha ambitionen då att de man får måste man förvalta helt enkelt.
Ska vi se här om Luleå kan skapa någonting. Det är bra gjort av 25-man Tuka Mäntele. Han är att komma i ett riktigt bra läge. Södertälje kan ta undan pucken. Skickar upp pucken mot Gabriel Karlsson. Karlsson kan skjuta, skjuter där och målvakten klarar för returen. Var det sån här? Robert Döme. Döme tar pucken igen och spelar bra pucken in framför mål. Och Robert Karlsson, eller Gabriel Karlsson, han är att sätta den pucken via en styrning. Döme. Och Södertälje kan enkelt ta hand om pucken genom nummer 14, Robert Karlsson. SSK på nytt då. Pucken fram mot Kyle Calder. Calder tappar pucken till Johan Fransson. Och så är det Emil Lundberg som ligger och lurpassar. Pucken går vidare upp mot Tellström. Tellström skjuter och Stanja klarar. Och släpper en retur. Kyle Calder för Södertälje istället då. Med sig Scott Thornton. Thornton laddar skott. Inget som helst problem för Manny Fernandez. Ja, Johan Tellströms skott var i lite obehaglig höjd. Jag ser det Gabriel Karlsson som skjuter och som Fernandez är med på. Men Döme är där och försöker få tag i returen. Johan Tellströms skott är lite obehagligt för den hamnar i ett läge där han är tvungen att gå ner för att täcka. Och då är det svårt för målvakten att kontrollera och hålla pucken. Vi fixar till isen lite här också. Ja, vi har ju pratat om SSKs oförmåga att göra mål. Bästa målskytten är ju faktiskt Robert Döme, men som sagt backarna som också Hallin påpekade, Hoko och Dick Ternström har gjort 6 mål och 18 pass, alltså 24 poäng. Då ska vi titta på Robert Döme då, som har gjort 12 mål och 10 pass, det vill säga 22 poäng. Så att Dick Ternström har ju producerat mera poäng än vad bästa forward har gjort i Södertälje. Och det är klart att det är inte helt lyckat att det är på det sättet. Men det spelar väl ingen roll vem som gör målen egentligen? Inte, men normalt så i de flesta lag så är forward mera benägna att producera poäng än vad backan är. Ja, det är riktigt. Men i den här matchen tror jag varken Hallin eller de andra killarna bryr sig om det är en back eller en forward som gör målen. Målvakten gärna gör mål. Ja, precis. Men det är Luleå som ligger på en fast som Johan Fransson skjuter ett skott som målvakten klarar. Johan Fransson har ju stått på sidan och spelat juniorhockey ganska länge nu. Är ju en av våra yngre spelare som svensk hockey förväntar sig mycket av. Han spelar junior-VM i Nordamerika mellan jul och nyår. Men sagt, han har fått stått på sidan eftersom konkurrensen har varit stenhård i backuppsättningen i Luleå. Men han ser spelsugen ut. Det gör den där målvakten också, Rastislav Stanja, den slovakiske kappmålvakten. Så Telly kan ta pucken och gå till motangrepp. Jörgen Bemström kommer med fart på kanten men får inte fram pucken inför för mål. Det fanns Burström jobbar, försöker hålla kvar pucken i anfallszon. Lyckas ganska bra, men Luleå spelar sig ur den där situationen och kommer en farlig konting. Fagemo in i anfallszon, skjuter skott som Stanja klarar. Ja, det är ju pliktskyldigast som Fagemo lägger den pucken på mål. Han känner att en Södertäljeback som trycker ut honom och det är Popovic som håller grepp på honom. Det är lika bra att han lägger in pucken för att eventuellt Stanja ska tappa den, men han är säker och håller pucken. Jonas Rönnqvist vinner tekningen. Det kan bli ett skottläge här för Niklas Wallin. Wallin försöker lägga fram en passning istället. Södertälje genom Timmy Pettersson. Pettersson får fram pucken ganska bra och ingen offside framför kassen till Burström. Men målvakten lägger beslag på pucken med Fernandez. Här ser vi samma fenomen för Södertälje då som Luleå hade senast med Fagemo. De bara spelarna lägger in pucken när man kommer i en situation där det är besvärande. Då är det bättre att lägga pucken på mål så får målvakten blockera det. Så undviker man i alla fall spelvändningar. Som sagt, det räcker med oavgjort för Södertälje, men att spela på ett oavgjort resultat i ishockey, det är nästan till omöjligt. Ja, det går naturligtvis, men det är för stora risker med det. Hynning får fram pucken så småningom till Justin Williams, tillbaka mot Hynning som sliter sig förbi. Han får inte fram pucken. Ledin var det bakom mål faktiskt, Ledin igen, men Justin Williams
den här kedjan med Ledin, Williams och Nordqvist är ju en farlig formation. Ja, de har varit duktiga hela, speciellt efter jul då, så har man producerat väldigt mycket. Dömer vill ha puck, jag får den inte. Det blir istället en passning upp mot Robert Karlsson. Dömer skjuter och målvakten klarar. Dömer på nytt. Längs rundan. Hinner man hålla kvar den pucken? Nej. Dick Fernström. Lagen har vunnit sina hemmamatcher när de har mött sig. Tälje har vunnit två gånger nere i Scania-rinken och Luleå har vunnit en gång här i Coop Arena. Joakim Eriksson får inte träff på den pucken och vi har en icing. Ändå bra Dick Ternström. Där ser vi hans hur kvickt han tänker till. Han tar tag i pucken och så försöker han vända spelet direkt innan Luleå-spelarna hunnit samlas till försvar. Just den typen av spel är gynnsam för Södertälje. Genom att man då inriktar sig första hand på försvar och då måste man vara snabb i spelvändningarna. Och där har backarna i Södertälje en nyckelroll. Ny tekning att vänta. Thomas Kock förlorar den där tekningen och Södertälje via Jörgen Eriksson kan... Joakim Eriksson kan ta den där. En långpassning som når fram till rätt adress. Kyle Kohler går på djupet. Kohler igen. Har med sig Joakim Eriksson som skjuter den backen. Så målvakten klarar. Ja, bra spelat. Ända från Lima Tagnin bakom mål. Och ända upp i, på en bit ovanför röda linjen. Till Kohler här som lägger upp den till Joakim Eriksson. Som får ett backhandskott. De är inte alls oävet. Bra spel av Södertäljes första uppställning. Fernandes klarar det skottet. Och Eriksson ska teka då och är ju enligt statistiken den fjärde bästa tekaren i elitserien. Han vinner under tekningen också. Ternström håller i pucken. Spelar fint kanske framför kasset. Får inte tag i den pucken och Ternström får undan pucken. Och det kan bli en kontring det här. Det ser riktigt spännande ut det här. Och nytt skott! Två in i den första perioden, Emil Lundberg. Femte målet den här säsongen för Lundberg. Ja, han får en bra träff. Lite passivt spel på offensiv blå linje av Södertälje, men han får till ett rejält skott där Stanna inte har en möjlighet att kunna ta den pucken. Det sitter högt upp i klockans krysset och mycket bra avslut. Det är ju inte så typiskt svenskt. Normalt så brukar vi ju passa en gång för mycket. Och han hade ju Thomas Berglund till höger om sig, men valde att skjuta och det gjorde han helt rätt i. Och Södertälje är riktigt illa ute. Fick inte det här första målet som han nog hade hoppats på, tycker jag Mentele. Till Sandström. Får inte fram passningen riktigt, han bryts av Erik Nordbäck. Som ligger på Sandström igen. Puckar Mentele. Och pucken till Jonas Rönnqvist. Rönnqvist bra spelat. Och Janne Sandström in i anfallszon. Lägger pucken bakom mål. Den slås undan men den går upp faktiskt. Puckar Mentele som skjuter igen och förstyrning. Så var det väl spel med hög klubba kan jag tycka. Mot av nummer 10 då, Linus Fagermo. Ny möjlighet och pucken strax utanför. Ja, det är Rönnqvist som har en jättechans. Det blev väldigt överbelastat från fyra Södertäljespelare går fel i hörnen här där Rönnqvist får vandra in och ingen går på honom. Det är tur att den pucken inte träffar mål. Den tar på en Södertäljespelare som tur är för Södertälje och går utanför. Väldigt passivitet i försvarsspelet hos Södertälje. Robert Karlsson. Släpper pucken ner mot Niklas Hävelid. Hävelids långa fina passning upp. Skapar möjligheter för Gabriel Karlsson. Och sen är det Robert Karlsson som stressade framme.
Hävelid kan inte stöta till där. Justin Williams. Williams släpper pucken fint. Nordqvist tillbaka till Williams som har bra läge, kan skjuta. Fintar, skjuter där. Men målvakten Stanja klarar. Utvisning på Hävelid skulle jag tro. För en crosschecking på Per Ledin. Vi ser igen att det är väldigt passivt försvarsspel i Södertälje. Man går genom alldeles för stora ytor och slarvar med markeringsarbete. Där har i och för sig Williams lite tur att han får pucken under Janne Hocko. Men nej, Södertälje, ni måste spela närmare Luleåspelarna och inte ge dem så stora isytor. Södertälje är rankat som lag nummer 9 i powerplay. Jag har inte riktigt fått till sitt numerära spel i, med en man mer på isen. Luleå var inte speciellt bra i boxplay. För den delen då, rankas som nummer 10, så att... Luleå är bra i powerplay. Ja, Luleå är bra i powerplay. Ja, fyra i ligan, så ska vi säga. När Obsuk spelar pucken vidare. Och ny möjlighet här kanske för Nordqvist som spelar igen. Och det är öppet mål. Det är öppet mål. Det är öppet mål. Men pucken utanför. Obsuk skjuter. Och styrning framför mål. Och där finns Stanja. Och Justin Williams har ju helt öppet mål och högerfattar och står perfekt i stolpen, men Nordqvist hittar honom där, men han skjuter utanför. I ett kalasläge. Ja, verkligen. Och det gick 20 sekunder på utvisningen där och Luleå skapade faktiskt ett par riktigt vassa läger på de sekunderna. Och tack, Luleå rankad som nummer 4 i powerplay, det är riktigt virus. Ja, och Södertälje är rankad 5 i boxplay, så att de ligger ganska hyggligt till i boxplayligan. När Luleå kommer på nytt, Nordqvist upp mot Justin Williams, tillbaka till Nordqvist som har väldigt fint skott och man kan komma i läge. Justin Williams igen, tillbaka till Per Ledin och Williams, och så läge för Obsut som skjuter i stolpen! En riktig projektil av Obsut i stolpen. Södertälje är riktigt illa ute just nu. Och pucken är kvar i anfallszon genom Tukka Mäntele. Det är tillbaka mot Obsut som skjuter igen och Stanja klarar. Offside i målgården, dömer Rågerusson. Per Ledin står i målgården. Här gör Per Ledin en Thomas Holmström, det vill säga han står där i powerplay och tar emot en massa smällar och skapar ytor för de andra spelarna. Här är det också ett stolpträff. Riktig kanon får han till det. Det där är svårt för målvakten, för det är en väldigt lång förflyttning i och med att passningen kom från den sida, från Stanjas högra sida, så han får en väldigt lång förflyttning. Det kommer Luleå igen, det är 50 sekunder kvar på utvisningen. Tellström in i anfallszon, Robert Karlsson jobbar bra i defensiven. Luleå kommer på nytt genom Thomas Kock. Stanja ut och seglar en aning. Wallin, bra spel av Wallin. Läge för Fransson, men han väljer att spela pucken vidare. Fransson kan skjuta. Skjuter här ett dragskott utanför. Wallin ska kunna vara först på den pucken. Håller kvar pucken i anfallszon. Bra spelat. Wallin igen har med sig Fransson. Fransson som spelar ganska smart. Tillbaka till Wallin. Och Wallins klubba går sönder. Ibland undrar man vad de här klubborna gjorde då. Ja, det hände tyvärr. Mellan hatat klubborna gav när man minst anade. Så är det nytt läge här. Pucken utanför hyllning. Så Södertälje har ändå klarat den där utvisningen. Det var viktigt för SSK. Nu ska vi se om man kan starva här. Bulan Berglund skjuter. Emil Lundberg, målskytten, finns där. Och Timo Pettersson tar undan pucken och Södertälje får inte spela alls att fungera. En öppnande puck mot Kyle Kolder då. Kolder, bra spelat till Jocke Eriksson, men han fick inte träffa den pucken, och sen kommer Luleå. Genom Emil Lundberg. Lundberg in i anpassning för offside. Jag håller med dig, Anders. Det är klart att det här var väsentligt för Södertälje att inte få ett mål till i baken. Men det var oredigt. Vi hade Williams. Justin Williams hade öppet mål och vi hade stolpskott av Obsut, så att Luleå skapade väldigt många chanser. Södertälje var nöjd att det inte blev ett tillbaklängsmål. Wallin, pucken till Obsut. Pucken stöts in av Linus Fagemo.
framför kassen. Det var riktigt farligt det där, för där fanns Fabricius. Och Stanja klarar det igen. Och Stanja har ju faktiskt gjort ett par riktigt fina räddningar. Och verkligen varit bra i matchupptakten här, och det krävs, för Luleå verkar helt taggade. Det verkar ju vara som att det är Luleå som jagar slutspelplatsen, inte SSK. Ja, det ser den här Luleå-chansen då som tar på Södertälje skridsko, att Janne Hokus skridsko, och Stanja får rädda den där, fast han knappt vet om det. Men Stanja har spelat bra, och det är mycket hans förtjänst att det bara står 1-0 till Luleå. Nej, jag håller med dig, det Luleå ser väldigt taggad ut. Malin lyfter ner pucken. Och Malin får börja om. Fagemo. Tärnström. Hämtar i egen zon. Vi får se om Petr Limatainen försöker lägga in pucken och får åka själv på den där pucken. Har Obset i ryggen, Limatainen tar pucken, och vad bra gjort av Limatainen. Joakim Eriksson får fram passningen, där finns Thornton framför mål. Kyle Kohler till Thornton. Thornton kommer inte i skottläge, utan Justin Williams kan ta pucken för Luleå. Skjuter också skott som Stanja klarar. Popovic upp mot Norbäck. Får pucken Scott Thornton till Schenks faktiskt. Perledin, ska vi se då. Perledin, tvåa i interna poängligan för Luleå bakom Jonas Rundqvist. Framför kassen finns Thomas Kock, får inte pucken. Här kommer Johan Fransson istället, skjuter i skott som målvakten klarar. Och på returen så kan Burström så småningom ta pucken och gå till motangrepp. Ja, den här kedjan med Ledin, Kock och Williams är riktigt, riktigt roliga att se. Normalt spelar ju Nordqvist där, men det var Kock var kvar sedan ett tidigare byte. Men de skapar hela tiden möjlighet. Här har vi Johan Franssons skott då, som Stanja inte kan hålla, men det viktigaste är att han räddar. Och sen får Södertälje försvaret undan puffen. Är det farligt hela tiden när Luleå kommer upp i anfallszon? 13.51 in i den första perioden. Det är 1-0 för Luleå. Roger Åkerström. Puck för Thomas Kock att jobba på, men före finns Gabriel Karlsson. Där finns också Janne Hoko. Hoko. Pucken så småningom vidare mot Niklas Hävelid. Hävelids passning upp är bra till Robert Karlsson. Karlsson som gjorde det där viktiga 2-1-målet mot Mora i näst senaste matchen. Släpper pucken vidare och så blir han av med sin klubba. Gabriel Karlsson tar vid, släpper in pucken framför mål. Robert Karlsson hittar klubban igen, och Gabriel Karlsson kommer inte åt den pucken. Och pucken ur zonen igen. Det är ändå skönt för Södertälje att kunna flytta upp positionen en aning här i matchen. Så är det. Det är klart att det är skönt. De har varit oerhört pressade under långa stunder den här första perioden. Så det är skönt för dem att komma upp en bit i banan och få lätta på det tryck som Luleå har haft. Samtidigt som alltså Brynäs gör mål i Mora och tar ledning med 1-0. Och lite tröst i bedrövelsen då för Södertälje. Ja, men det är mycket kvar, mycket speltid kvar. Absolut. På bägge ställena. Absolut. Tällström. Lägger ner en puck som Stanja kan släppa förbi sin stolpe. Men det är Rönnqvist som hittar in med pucken bra till Niklas Wallin som släpper på Klobbs. Och Rönnqvist skjuter utanför. Oj, oj, oj. Riktigt bra spelat. Rönnqvist har visat sig mera assistbenägen än målskytt den här säsongen. Berglund. Ja, det är Johan Tellqvist och Berglund och Emil Lundberg. Emil Lundberg som gjorde målet. De har också börjat den här matchen väldigt starkt. Där har Luleå en fjärde kedja som det finns både defensiva kunskaper och pålitlighet, men också offensiva kvaliteter. Sandström har pucken. Försöker flippa fram pucken. Den går till Kim Pettersson. Ja, Norbäck. Pettersson kan ta pucken. Kan gå till anfall här, och backen har med sig också Umasevic. Pettersson skjuter. Målvakten klarar. Och första bytet för Dragan Umasevic. Ja. Och han har ju väldigt offensiva kvaliteter. Den går till Dragan här. Och det är kul att han får istid. Sen har vi också Rihjärvi inne för första gången. Jag tror det är bra att
Mats Hallin använder även folket i fjärde uppställningen för att få lite avlastning på de övriga spelarna. Nu är alltså både nummer 19 Rihi Järv och 84an. Nummer Severtin för första gången. Med Norbäck då, man kör med tre centrar och fyra ytterforvarspar. Här kommer nytt läge, Stanjak fångar den i sin plock ganska. Stanja har verkligen spelat på topp här även om han fått släppa en puck förbi sig i matchen. 25-årig målvakt som stod 6 matcher förra säsongen i Washington Capitals. Men har ju fina meriter, VM-guld bland annat för Slovakien. Tabellen just nu, inga förändringar alltså runt slutspelsträcket med tanke på de resultat som just nu föreligger då. Mora Brynäs 0-1 och Luleå Södertälje 1-0. Robert Karlsson och Gabriel Karlsson försöker ta pucken. Den går mot Fabricius som inte kommer åt den pucken riktigt. 3,5 minut kvar av den första perioden. Och Manny Fernandez tar han pucken upp mot Fabricius. Scott Thornton. Till så småningom Justin Williams. Williams kan komma i skottläge, skjuter. Förstyrning var det kanske. Nordqvist skjuter en projektil som målvakten Stanja klarar. Ja, Stanja är strålande. Det är tur för Södertälje att han har spelat så bra. För här var det 2 jättelägen för Luleå igen. Absolut. Och då är det samma. Det är Nordqvist här som laddar och det är Ledin. Och Williams är på väg in att skymma eller fånga upp retur. Och här är Williams första chansen där han siktar på Stanja för att eventuellt få fram en retur. 2 bra chanser för Luleå, men 2 bra ingripande från Stanja. Johan Fransson. Kyle Kohler tar pucken och pucken fram till Petteri Limatainen som inte fick träff på den pucken och Roger Åkerström kan föra upp pucken för Luleå. Justin Williams, ska vi se vad han kan göra. Williams fintar och kommer i ganska bra läge, tacklas som kull och Persson får undan pucken. Kyle Kohler till Petteri Limatainen, måste ju få understöd också Limatainen. Går själv här, Limatainen, vad gör han? Han kom ju ett ganska bra läge trots allt. Ja, men han var helt ensam som du sa, de andra 4 åkte och bytte. Det är lite elakt att skicka upp Limatainen på egen utflykt. Ja, deras backar gör ju mest poäng, så det är helt rätt att han åker upp och försöker. Men det är lite snyggt att lämna honom helt ensam. Men samtidigt gjorde han det bra. Han drar sig in, kommer djupt in i anfallszon. Går förbi Johan Fransson och kan lägga pucken på mål. Och han undviker i alla fall spelvändningen. Det var bra gjort av Limatainen. Han har gjort 10 mål faktiskt, Limatainen. Så det är en av de där killarna på backsidan som gör mycket mål. Här kan det bli skottläge. Skottet smiter ovanför. Niklas Wallin. Märklig studs i sargen. Verkligen. Och sen är det möjligheter för Luleå som Radivojevic. Radivojevic gör ett par fina dribblingsnummer. Här kommer nytt läge. Hynning skjuter utanför. Kvar i anfallszon. 1,5 minut kvar av perioden. Nu kan Timmy Pettersson ta undan pucken och få upp pucken i mittzon i alla fall. Och jag tror att Södertälje gärna skulle vilja gå in och snacka igenom det här nu i lugn och ro under ett par minuter för att försöka vända på den här matchen på något sätt. Det är ju bara ett mål fortfarande. Ja, vet du vad jag tror, André? Jag tror att de är nöjda med att det bara för 1-0, och det tycker jag att det är ett resultat som de kan vara nöjda med. Däremot deras agerande, det kan de inte vara nöjda med. De måste upp betydligt i kapacitet. Närma sig Luleå-spelarna betydligt mera och snabbare i spelvändningarna. För att Luleå har skapat otroligt många chanser och det är bara att tacka Ratislav Stanja att det bara står 1-0 så här långt. Här kan det bli en kontring dock. Robert Karlsson på gång. Karlsson, vad kan han göra? Han håller ju pucken ganska bra. Men det är bara minuten kvar nu. Karlsson lägger ner pucken i blankhörnet, kortplanket mot Janne Hoko. Gabriel Karlsson håller kvar pucken.
Pucken fortfarande kvar i anfallszon, men spelas undan så småningom utav 25-man Trucka Mentele. Johan Tellström släpper pucken till målskytten Emil Lundberg. Lundberg fångas upp och Gabriel Karlsson får upp pucken till Robert Karlsson som fastnar på Sandström. Och Luleåspelarna är taggade, de vinner varje närkamp. De skapar de farligaste målchanserna. Snabbare spelvändningar, ja. Vinner som sagt närkamperna och skapar jättemånga möjligheter. Så att det är klart det är en period som går till Luleå. Här kan det bli någonting för Södertälje i alla fall. Carl Kolder har med sig Scott Thornton. Den pucken smiter utanför. Kolder var ganska sugen själv på att göra mål där. Hade faktiskt Thornton ett hyfsat läge. Så kommer Limantainen med bara sekunden kvar. Och där går signalen. Luleå leder rättvis med ett mål mot noll efter de första 20 minuterna. Och det måste till lite skärpning ifrån SSK-håll om det här ska kunna bli, om man ska kunna säkra slutspelsplatsen själv här uppe denna kväll. Jo, men samtidigt att lämna då en första period uppe i Kåp Arena med bara 1-0 i underläge i en period där man har haft så många chanser emot sig, så får de väl snacka igenom hur man ska agera i fortsättningen, men de får vara nöjda med att det bara står 1-0 och så får man försöka att korrigera och bli mera aktiva i närkampsspelet, krympa ytorna för Luleå, vända spelet snabbare och försöka komma högre upp i banan. Luleå har gjort en bra period. Absolut, och Emil Lundberg efter 8-0-2 så fick du sån här härlig drömträff. Ja. Det är ofta, men det händer ibland. Ja, men jag tycker att ni har spelat jättebra här i första perioden. Vi trodde att det skulle vara Södertälje som skulle vara det taggade, mest taggade laget. Men vi tycker att det är Luleå. Det ser nästan ut som att det är ni som jagar slutspelplats. Nej, vi förväntade oss att de skulle vara taggade och så tänkte att vi måste spela med samma. Stå upp med samma mil själv. Så. Nej, det är inget att säga om. Nej, det har ju spekulerats hit och dit i massmedia hur pass motiverade är Luleå. Kommer de verkligen att ge allt? Men ni har ju gett de som har trott att ni skulle vika ner er svar på tal här i första perioden i alla fall. Ja, vi måste ju. Det är ju genrepet för slutspelet, så det är bara köra på och ta med matchen till nästa match. Okej, vad tror du? Tror ni håller undan här? Ja, jag hoppas på det. Okej, lycka till. Tack, tack. Emil Lundberg som verkar ha jobbig perioder här. Då. Jo, men det är jobbigt. Jag spelar ju hockey. Okay. Jag sa det i lördags att hockey är ingen sport för bekväma och jag står kvar med det. Det här gäller att verkligen leverera energi och vilja i varje match egentligen. Mm. Speciellt in här då, och speciellt för Södertälje kanske. En som har varit med mycket och kämpat om en viktiga match är Peter Popovic. Hur vill du rangordna den här matchen i din karriär? Hur pass viktig är den här i förhållande till många andra? Ja, den är lika viktig som många andra. Det blir ju några sådana här matcher. Det är klara kontrakt, det tar sig till slutspel och så vidare. Det hade varit skönt om vi hade varit klara, absolut. Men samtidigt, man måste ju gilla läget. Det är kul med de här matcherna. Så att det bara gnugga vidare. Men det var ingen bra första period från våran sida. Jag tänkte säga det. Jag tycker det är konstigt med att säga att ni får vara nöjda med att ni ligger under med bara med 1-0. Absolut. Jag tror det var någon ribb eller stolpträff. Deras powerplay var riktigt bra. De fick inget tryck på dem. De bara bytte sida med pucken. Det gick fort och de hade några vassa avslut. Och jag tycker nog också att vi får vara glada att det står 0-1. Vad måste till för att ni ska komma upp och komma in i matchen spelmässigt? Vi måste nog in i Luleås zon och bli kvar där en stund. Jag tycker de spelvänder lätt på oss. De får slå upp spel. Det är både långa, korta uppspel. De kommer mycket folk. De åker nästan rätt in i våran zon varje gång och lägger en handledare på mål. Får blockering och tek i våran zon alldeles för enkelt. Vi måste försöka göra så mer på dem och få mer trafik och mer skott på mål. Låter som en mycket sund inställning. Lycka till i andra och tredje, Peter. Tack. Peter Popovic som, han vet hur det här ska gå till. Eller? Ja, han har varit med en hel del både NHL och här i Sverige i svåra matcher. Så att, jag delar hans uppfattning, en klockren analys. Och de får väl prata igenom det här i Södertäljes omklädningsrum och så får de försöka komma ut och göra en bättre andra period helt enkelt. Absolut. Jag tror... Stania får vi, ja. Jag berömma också. Ja. Jag tycker han har skött sig fantastiskt bra. Mm, absolut. Vi kan titta på resultaten också, hur de föreligger just nu. Så här ser det ut. I vår match alltså Luleå Södertälje 1-0, Färjestad Malmö 1-1, Mora Brynäs 0-1. Det tål ju att kommenteras, Virus. Ja, det är ett överraskande resultat. Verkligen.
Det, efter att ha släppt in 9 mål då, eller Luleå producerade 9 mål och Brynäs i förra omgången, så är det lite märkligt att man leder mot Mora. Men Mora kanske också känner av lite nervositet, trots att man har pratat om att man har allt att vinna, att man har gjort en bra säsong och man är nöjd och så vidare. Men det är ett överraskande resultat för mig. Djurgården Frölunda står 1-0, HV71 Linköping 0-2 och Timrå mot Modo står 1-1. Och just nu efter 20 minuters spel alltså, så är det fortfarande status quo vad gäller kampen om slutspelplatsen som vi hade då när vi drog igång de här matcherna. Och underläge alltså för båda lagen som slåss om en slutspelplats, både för SSK och för Mora. Vi tar härifrån en liten paus. Vill ni se mer hockey och få lite mer kommentarer kring matcherna i paus här, så kan ni gå över på Kanal Plus. Där sitter Rano Ankan och spekulerar och visar bilder från en del matcher under kvällen här. Så vi är tillbaka härifrån om sisådär en 7-8 minuter. +250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Bara för dig som har Kanal Plus. Vilken dragning! Ja, det är underbart. Det måste vi visa igen. Vilken fart! Och massor av målchanser. Och det är allra högsta klass. Strålande fotbollsunderhållning. Säsongskortet med 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. För 99 kronor i månaden. Så lite sidestep. Snälla, jag dör om du lämnar mig. I die if you go from me. Jag vet, jag är en svag människa. I know, I'm not so strong. Some music. TV, bredband och telefoni i ett och samma jack. Plus. Trials are too important to be left up to juries. För att kunna vinna en rättegång. This case is about money. Gäller det att övertyga juryn. We're just gonna put on a countdown and we will buy his verdict. Men till vilket pris? $500,000 to walk away from my jury. Och med vilka medel? Are you gonna swing this my way? If you pay? Yes. Efter en roman av John Grisham. We have a deal. Congratulations, Mr. Fitch. You just bought yourself a verdict. Med Dustin Hoffman, John Cusack och Gene Hackman. You still trying to get off my jury, is that it? Runaway Jury. I mars på Kanal Plus. They come to hotels in the night to do dirty things. Dirty pretty things. Om en värld där allt är till salu. My whole business is based on happiness. I do not want to get involved. Men en kvinna på jakt efter ett nytt liv. How old are you? 22. How old do you want to be? Råkar se mer än vad hon har råd med. Don't concern yourself with who comes and who goes. What do you think of the girl? She's my next customer. I won't allow you to butcher her. Se den engelska thrillern. Dirty Pretty Things. I mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Baserat på en sann historia om hur Pancho Villa sålde sin revolution till högstbjudande. You're taking the bait, Mr. Thayer. You're gonna film the battle. I'm going to try. 25,000 as before.
Gentlemen, the Mutual Film Company is about to make history. If only they didn't all look so crummy down there. We can help them look better. I know we can. Every page is a page of lies. It's a wonderful scene. Something beat us! See Antonio Banderas and starring Pancho Villa as himself. I mars på Kanal Plus. Restless. They were chomping at the bit. This is what they were waiting for. En författare får en dag ett oväntat besök. He's a fire captain and he just lost most of his men. He's got to give the eulogies. He says he can't write them. He needs a writer. I keep hearing, you know, these speeches from politicians on TV. Hero this, hero that. I mean, I don't even recognize them. Some of the families, they want to have a service, so I got to get up and I got to talk in church. What am I going to tell those families? Sigourney Weaver och Anthony LaPaglia i ett känsligt drama baserat på en verklig händelse, The Guys. I mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Bara för dig som har Kanal Plus. Vilken bra tid! Ja, det är underbart. Det måste vi visa igen. Vilken fart! Och massor av målchanser. Och det är allra högsta klass. Strålande fotbollsunderhållning. Säsongskortet med 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. För 99 kronor i månaden. Lite sidestep. Snälla, jag dör om du lämnar mig. I die if you go from me. Jag vet, jag är en svag människa. I know, I'm not so strong. Some music. TV, bredband och telefoni i ett och samma jack. Till Coop Arena i Luleå där Luleå leder med 2-0 mot Södertälje Sportklubb efter den första perioden. Och jag var lite överraskad över Södertäljes tama första period. Ja, samtidigt så vet ju alla som kommer hit att det är svårt att spela i Coop Arena och att Luleå är ett bra hemmalag, det vet alla också. Men det blev lite väl mycket Luleå i första perioden och de skapar ju ett otroligt tryck och med många målchanser och all heder åt Luleå. Men jag tycker samtidigt att Södertälje var väldigt passiva. Man tillät Luleå att komma fram i lägen. Man hade bra spelvändningar, kom lätt in i anfallszon, skapade också väldigt mycket
i anfallszon på grund av att Södertälje inte krympte ytorna tillräckligt mycket och inte låg tillräckligt nära Luleåspelarna, och det måste Södertälje göra. Stania har ju räddat dem och hållit kvar dem i den här första perioden, men han kan inte orka fortsätta på det här viset, utan han måste ha mera hjälp av utespelarna, och Södertälje måste komma tillbaka och lyfta upp spelet, komma högre upp i banan, få lite längre anfall som Popovic var inne på i analysen efter första perioden. Så Södertälje måste komma upp bättre i banan och göra mycket mer av det offensiva spelet för att slippa stå och titta på som man gjorde i långa stunder i första perioden. Och ni nu som inte tror på det här som Virus Lindberg har berättat precis nu kan titta på höjdpunkterna, så får ni se faktum själva. För det var mycket Luleå som här, efter bara någon minut så fick Radivojevic den här chansen. Ja, en spelvändning där Janne Hocke först är framme och har en bra möjlighet back som han är. Men ingen utav Södertäljes forward täcker upp hans position, och då blir det en spelvändning 2-1. Och här kommer ytterligare en spelvändning där man tappar pucken i anfallszon. Och ett fantastiskt bra skott av Emil Lundberg och 1-0. 8-0-2 visade matchklockan när Lundberg pricksköt 1-0 för Luleå. Mer Luleå som hade chans i numerärt överlägg också. Här, Justin Williams öppet mål. Öppet mål och han skjuter utanför, men bra spel så långt. Obsutt i stolpen. Återigen bra spel där pucken går över till bortre sidan och direkt skott. Umicevic till Timmy Pettersson, men 1-0. Umicevic första byte. Och då skapar återigen en back då i SSK en möjlighet, Tim Pettersson. 19-8 är skott, och det är inget att säga om resultatet då, 1-0 för Luleå efter den första perioden. Året alltså efter 8-0-2, Emil Lundberg, passningspoäng till Johan Tellström. Ska vi kolla in de andra matcherna också kanske, hur det ser ut i de matcherna efter en period. Färjestad-Malmö 1-1. Mora-Brynäs står 0-1. Djurgården-Frölunda 1-0. HV71-Linköping 0-2. Timrå-Modo 1-1. Hur pass mycket tror du Södertälje spelarna känner till om den här matchen i Mora? Man försöker tränga bort den helt, eller? Ja, det tycker jag de ska göra. För att de är ju egentligen inte på sitt sätt beroende av det resultatet. Utan det de kan göra, det är att påverka sin egen match. För vinner de den här matchen, så spelar ju Mora Brynäs det resultatet absolut ingen roll. Så att jag tycker de ska strunta i den matchen så länge och koncentrera sig på det de ska göra i den här matchen. Och det behöver de göra mycket bättre än vad man gjorde i första perioden. Anders Ellebrink, tränare då i SSK tillsammans med Mats Hallin. Det var ingen riktigt bra första period från SSKs sida det här. Nej, det var rätt som vi sa där. Vi var inte mer beredda, men det är så där. Det låser sig lite och Luleå spelar avslappnat och liksom, de kör sin ragga hockey. Vad har ni sagt du och Mats till killarna nu i pausen här? Jag sa att vi ska tålamod, men givetvis förbättra spelet i egen zon och sen få stopp på dem nu när de kommer upp från deras zon. De kommer jäkla fart genom mitt zon, och måste sätta stopp. Men de är rörliga, de spelar ut och spelar avslappnat, och vi vill mycket, men lite spända och sådär. Men får vi in en puck, då blir det annat. Det känns som att ni skulle behöva ha ett powerplay för att komma in i matchen lite och få ja, det lite tryck. Ja, det är möjligt. Vi får se lite självförtroende på pucken, liksom skapa lite, och vem skapar mycket heller. För. Vad säger som ett 5-3? Det vore perfekt. Lycka till. Lycka till. Tack. Då är vi klart för nedsläpp i Copa Arena. Den andra perioden Ulf Rådgär ska släppa pucken. Hemmalaget Luleå alltså i rött. Leder med 1-0 när Rundqvist vinner den där tekningen. Men Fransson får hämta pucken igen i mittzon. Tillsammans med Åkerström, veteranbacken i Luleå. Upp med pucken mot, ja, den slarv. Den pucken vins faktiskt av Scott Thornton. Scott Thornton skjuter i klockan hos målvakten Manny Fernandez. Under med pucken ifrån Linus Fagermo. Det var han som slarvade alldeles nyss och gav en liten halvchans till SSK. Kyle Calder. Thornton bara lägger ner pucken. Fransson till Åkerström. Luleå har ju faktiskt en fantastisk svit. Har ju nu 11 raka säsonger som han har lyckats ta sig till slutspel. Ja, och i många av de säsongerna så har det varit
Det var det väldigt tajt och man har klarat av det i de sista omgångarna. Men det är starkt gjort att 11 år i rad vara i slutspel. Verkligen. Justin Williams släpper fram pucken till Per Ledin. För det finns Tärnström, ger bort pucken till Nordqvist. Det var ju Nordqvist som hade en fin chans alldeles nyss. Södertälje kan ta pucken, lite farligt spelat, men pucken går till Anders Burström, förre Luleåspelaren. Som släpper över pucken så småningom till Jörgen Bemström, som också har ett förflutet i Luleå. Bemström jobbar bra där. Och håller kvar pucken i anfallszon. Det är framför Morfin Burström och det var nära att passningen gick fram till Burström. Det blir en 3-1 situation. Fyra spelare från Södertälje borta igen. Här är ett jätteläge för Justin Williams som kan skjuta och skjuter rakt på målvakten Stanja. Williams på nytt. En jättechans och vad hände? Vilken märklig spelvändning det blev. Fyra mot en. Ja, fyra Södertälje-spelare går alldeles för högt upp. Eller framförallt är det återigen då, som vi såg första perioden, en back som stöter framåt och det är helt okej. Okay, men däremot måste en forward täcka upp och det gör de inte forward. Stannar benen på dem och står och tittar om någon annan som ska fixa det. Det där får de inte göra helt enkelt. Här kommer Hynning, Fredrik Hynning. Som kul. Ingen utvisning. Nej då, det är ingen utvisning. Han slänger sig där. Det skulle varit kul för Hynning i och för sig för att göra ett mål i den här Luleådressen. Han kommer från AIK inför den här säsongen. Han har inte gjort ett enda mål i Luleå. Här har vi Justin Williams. Ja, det här är spelvändningen. Han väntar och väntar. Han får ju ner Stanja också, men han får inte upp pucken. Tycker Mentele skickar in pucken och studsar framför mål. Och pucken så småningom till Niklas Ävelid. Robert Karlsson är på språng, men det blir en icing puck istället efter 2-16. Jens Hellgren står där och studerar tillsammans med Mikael Andersson, leder man alltså Luleå. Här har vi Hynning som du pratade om med 8 målgivande passningar, men inget mål ännu i Luleå-tröjan. Puck ner för Jan Hucko. Sin puck och ja, det är villrådigt i Södertälje. Ja, det där var ju inget bussigt pass från Evelin. Han kan bättre än så, men samtidigt så var det helt stilt framför honom också. Vad ska man göra som back? Han var på väg att bli lite pressad av en Luleåspelare och då valde han att lägga iväg pucken. Det kanske är lika bra. Det blir i alla fall inget misstag. Gabriel Karlsson får tag i pucken i egen zon. Karlsson på nytt. Det är väldigt svårt för Södertäljes backar att hitta några spelvägar. För forwards gömmer sig. De visar inte upp sig. Visar inte med klubban att de vill ha pucken. Har nästan ingen fart alls. Och det är, alternativet finns bara då att åka upp med puckarna. Nu har ju Södertälje på sistone också visat att man kan vända underlägen. Man gjorde det till exempel hemma mot Modo och låg under med 1-0, vände och vann efter förlängning då. Man vände ju 1-0 underläge också mot Mora i den viktiga matchen. Så att Södertälje har ju visat sig vara ett lag med stark moral. Ja, ja, 1-0 underläge i Luleå, det är ju absolut ingen fara med så mycket speltid kvar. Så det finns mycket tid att ändra den här matchen. Berglund. Och så är Fransson som gör det där mycket bra, 20-årige Johan Fransson. Som verkligen har tagit chansen här när han fick den och spelat bra så här långt i matchen. Han har mycket bra offensiva kvaliteter. Det han måste jobba vidare på, det är de defensiva uppgifterna. Där är han inte tillräckligt noggrann än så länge. Det är en kontring igen nu för Luleå. Här kommer Tellström. Tellström har med sig Rönnqvist. Stoppas av Timo Pettersson. Tellqvist, Rönnqvist. Och pucken spelas ur zonen så småningom för Södertälje. Jocke Eriksson, bra spelat. Här kan det bli någonting kanske. Kyle Calder. Calder är ganska hårt tagen där nere, men får fram pucken i alla fall. Kyle Calder skjuter den bäcken. Ja, målvakten klarar. Det är bra jobbat. Han gör det bra, Kyle Calder. Han har Fagemo på ryggen, men benen går på honom och han jobbar sig in i banan i skottsektorn och kan skjuta en backhandskott som Fernandes får fånga med plockhandsken. Ja, bra jobbat av Kyle Calder. Calder som ju var... Ja, han har visat stor rutin där med
håller undan, håller i klubban lite grann, men tillräckligt så släppte så att Robbie inte tog utvisning. Ja, det var bra gjort av Kyle Calder. Men som sagt, vi förväntar oss ännu mer av både Calder och Scott Thornton. Definitivt, och det är ju i en sån här match som de ska kliva fram och gå i bräschen för Södertälje. Och framförallt nu när Mikael Samuelsson, det tål väl att upprepas för er som har kommit till under sändningens gång, är alltså sjuk och kan inte medverka för SSK. Luleå saknar för sin del Thomas Holmström som är lättare skadad, men förhoppningsvis kan han spela på fredag igen när slutspelet börjar. Här kommer Fabricius. Fabricius spelar bra. Och det var nära att Fagemo kom i ett skottläge. Fagemo igen håller i pucken. Och Stanja får fånga pucken när Fabricius försöker komma upp. Så det täljer för att inte Holmström med. För det är en pjäs som aldrig går på halvmaskin. Han kan inte tänka sig att leka hockey. Utan han är en person som går alltid 100%. Och det jag tycker är rätt att Luleå ställa över honom också, eftersom han har lite vissa mjukdelsskador, och då är det bättre att han får vara så pigg han kan då till matchen på fredag. Och fram här faktiskt Gabriel Karlsson ensam, Gabriel Karlsson en gång, två gånger, tre gånger! Men målvakten Fernandes klarar. Gabriel Karlsson. Bra spelvändning, och Gabriel Karlsson har ju jättegott om tid. Han fångar den spelvändningspucken på offensiva blå linjen här, tar emot den bra och skjuter också. Det är ett bra skott men en bra räddning. Fernandes håller ihop enskydden, men han får en andra och en tredje chans, Gabriel, men något mål blir det inte. Oj. Gabriel Karlsson fick en jättechans, men Manny Fernandes visar att han är en mycket, mycket bra målvakt. Det där kan vara en signal till hela Södertälje att här har vi skapat någonting. Nu är det dags att kliva upp i banan lite mera. Mora har gjort 1-1 genom Daniel Cleary. Och ja, nu är det bara ett mål för Mora till, så är man i slutspel faktiskt. Ja, en gratis chans här och skott som smiter via målvakten Fernandes. Det är Robert Öme. Det är Öme som skjuter, ja. Nya möjligheter här, ligger pucken fri igen. Pucken spelas undan och Södertälje har skapat ett par chanser nu här. Ja, det är viktigt för dem. Jag tror den där spelvändningen som Gabriel Karlsson fick, det tror jag ger nytt blod åt Södertälje. Det är liksom skönt att få se att man kan skapa möjligheter. Per Levin hade en hyfsad chans för Luleå. Gabriel Karlsson, kan han få undan pucken? Ja, det får han. Det är en konting som man vet. Jan Hokus ger bort pucken till Johan Fransson. Så det är fram i rätt ögonblick. Ja, bra brytet av Johan. Fransson spelar också fint. Starvik ser den i nästa moment. Här kommer Scott Thornton. Scott Thornton skjuter skott utanför. Thornton får han själv hand om returen. Kan han komma i skottläge, lyfter en puck igen för Kyle Coder, men pucken... Utvisning på Roger Åkerström. Når inte får fram. Södertälje powerplay. Mm. Det kommer ganska lämpligt också. Södertälje har skapat ett par möjligheter. Gabriel Karlsson och Dömes chanser, och här är hakningen. Det känns som att de är på väg in mer och mer i matchen, Södertälje. Ja. Nu kan vi notera då att Södertälje alltså är nia i powerplay-statistiken. Nu kan vi köra den. Nu kör vi den, ja. Och Luleå är inte speciellt bra i boxplay. Rankad som nummer 10. Så vi får väl se nu då här om Södertälje kan komma in i den matchen här och få till någon... Ja... Något mål, för det behövs verkligen nu, för nu har Håkan Bogg slagit till i Mora. Och nu är Mora i slutspel. Samtidigt som Fernandes går omkull. Ja, det här jag försökte prata om innan matchen. Att ska han ut så måste han göra med säkerhet. Det där är inte säkerhet. Alltså han ställer till en hel del oreda när han ger sig iväg ut från sitt mål. Annars har han mycket bra kvalitet som han har visat delvis den här matchen, men han får inte ställa till som han gjorde i det här fallet. Puck in för Scott Thornton. Ja, bra spelat, och här då, läge, mål! Och det är Dick Tärnström som gör 1-1. Mm. Och SSK är tillbaka i slutspelet. Mm.
Ja, det var det powerplay som kom i, tycker jag, då för Södertäljes del i rätt tillfälle. Man har skapat bars möjligheter och så fick man den här möjligheten till 5-4 och det här gör Södertälje bra. Pucken upp till Dick Ternström som prickskytter ett handligt skott på klubbsidan på Fernandes. 25 poäng hittills för Ternström som ju var med i Sweden Hockey Games tillsammans med Mikael Samuelsson och Niklas Ävelid från Södertälje Sportklubb. Och det där var ett kolossalt viktigt mål. Mm. Det stärker naturligtvis Södertälje ännu mer då. Och ska bli intressant att se hur laget reagerar på det här. Men det borde skapa ny energi och ny tro på att man ska kunna fixa och vinna den här matchen. Absolut. Viktigt, viktigt mål alltså i Coop Arena. 1-1 mellan Luleå och Södertälje, och det är lika rafflande som vi hade hoppats på den här sista omgången. Mora fick inte vara i slutspel speciellt många minuter. Men nu Södertälje tillbaka på den platsen. Burström. Upp ner att hämta för Tuka Mäntele. Ledin kommer inte åt den pucken, det är ingen icing. Popovic, Ledin skickar den stora Popovic in i sargen. Och istället så går pucken till Tim Pettersson. Robert Karlsson. Tappar pucken, men Södertälje jobbar bra genom Gabriel Karlsson. Här kommer Robert Öme, tillbaka till Robert Karlsson. Mot Öme, Öme går in bakom kassen, för in pucken. Det här är riktigt farligt, för här finns Joakim Eriksson. Bakom kassen, Joakim Eriksson, bra spelat! Och det var mycket nära att Robert Karlsson har satt den pucken. Ja, det är en helt annan aktivitet bland Södertälje-spelarna nu. Efter det här målet, och även strax innan målet. Nu är det Ledin som är lite i farten mot Robert Öme. Jo, det är betydligt mycket högre aktivitet hos Södertälje-spelarna. De rör sig bättre, de är mera på alerten i både närkampsspel och i sina rörelser. Absolut. Det var som du sa, Virus, när de fick det där läget när Gabriel Karlsson kom igenom. Ja. Fick en spelvändning och efter det så har det varit helt annat. Precis. Lag. Och det räcker med att man får en sån där signal att hej, det går. Vi har möjligheter. Hej grabbar, vi skapar någonting här. Då kan det få ett helt lag att lyfta igen. Lima Tainen med bra skott. Södertälje håller kvar pucken i anfallszon. Jag såg att det var jämnt i tabellen, men Södertälje har alltså bättre målskillnad än Nora. Och vi ligger därför alltså på 8:e plats i tabellen. Nära fasthållning, men Scott Thornton tar hand om pucken. Thornton ner mot Ternström till Joakim Eriksson. Jagas och knuffas i ryggen av Thomas Kock. Och jag tror nog att Södertälje gärna hade sett en utvisning. Ja, det tycker jag att de skulle ha haft också. För det är en klar crosschecking i ryggen av Thomas Kock. Och så börjar Mora nu producera mål på mål. 3-1. Ja. Där ser vi Thomas Kock på Jocke Eriksson, och jag tycker att han använder klubban och trycker till, och jag tycker det är 2 minuters utvisning. Mm. Det tog alltså inte Rådbjerg den gången. 3-1 nu för Mora som har en tvåmålsledning då, och Södertälje måste få med sig en poäng här som det ser ut just nu då. Här har vi en ny situation, men ingen utvisning nu heller. Bemström. Benström jobbar mot Tuka Mäntele, och Benström får en ny tryckare. Benström fick ta med en hel del stryk där nere. Norbäck tillbaka ner mot Benström, som är ändå stark nere i kortplanket. Släpper pucken till Norbäck. Norbäck håller i pucken, och Södertälje spelar med en helt annan aggressivitet just nu. Norbäck in mot Burström. Burström mot Tuka Mäntele, och Mäntele får undan pucken. Popovic ner mot Norbäck. Luleå faktiskt ganska hårt pressat i egen zon. Norbäck igen. Erik Norbäck lyfter in framför mål. Där fanns Bemström. Timo Pettersson. Norbäck igen. Pettersson skjuter. Pucken är hos någon Luleå-spelare. Och domaren... Mäntele som fick den, fastnade i hans handske. Emil Lundberg. Emil Lundberg letar efter något passningsalternativ, men Södertälje spelar en aggressiva till Tusen. Ja, det är en väldig skillnad på Södertäljes sätt att agera, både i anfallsspelet men även i försvarsspelet. Men det ligger mycket närmare Luleå-spelarna.
Framför mål där finns målvakten Fernandes. Här finns också Robert Karlsson. Karlsson håller i pucken och vänder bort sin Luleå-bevakare Fransson. Och en utvisning hänger i luften verkligen för en Luleå-spelare kan jag tycka. Det dör med. Pucken till Robert Karlsson. Karlsson lägger ner den igen och Robert Åkerström försöker rensa undan. Men Robert Karlsson tar med pucken och skickar in mot Dömer som styr. Mm. Här vi ser där igen. Det är bra anfallsspel utav Södertälje. Okej, man kommer inte in framför mål. Luleåspelarna försvarar sig bra och pressar ut Södertäljespelarna. Men man hela tiden skapar. Och sen när Karlsson lägger in den pucken att den läggs på mål. Och även om den inte nu träffar mål så är det ändå så att man har ett längre anfallsspel nu och då kan man skapa målchans alternativt och få till en utvisning. Samtidigt som Brynäs slår till gör mål. Det är värt att notera. Nu har vi spelat halva matchen på i både Mora och i Luleå. Så just nu Södertälje med minsta möjliga marginal för bättre målskillnad i slutspel. Bra teket av Rönnqvist som vinner teckningen mot Joakim Eriksson. Rönnqvist stångas där nere men Thornton kan ta fram pucken. Så det är blockerat. Läget just nu i elitserien. Och då man Råbjerg låser av för handpassning. Limatainen. En fin passning av Limatainen. Där finns Kyle Calder. Tillsammans med Joakim Eriksson Calder. Calder stångas där och sparkar pucken fri faktiskt. Och läge här för Tärnsson som skjuter. Och på returen finns ingen Södertälje-spelare framme. Samtidigt som Södertälje ligger kvar i anfallszonen och gör det riktigt bra. Det gör det mycket bra. Scott Thornt och bra passning till Tärnsson som har läge igen att skjuta. Letar efter en passningsalternativ och pucken går upp mot Södertälje-spelare. Ja, Niklas Wallin hade bekymmer att jobba i försvarsarbetet som han hade tappat sin handske. Men återigen en bra sekvens utav Södertälje. Jörgen Wemström som spelade här under två säsonger i Luleå. Nu går de på 3-5-er. De har inte använt Rihijärvi och Misevic så här långt i den andra perioden. Men jag tror att Södertälje måste även använda dem och avlasta de övriga spelarna. Det är mycket kvar av den här matchen och man behöver friska ben ända in i slutet idag. Timmy Pettersson som lägger in den pucken på mål. Hoppas att någon ska skymma Fernandes eller alternativt få dit en klubba som styr pucken i mål. Mentele lyfter upp pucken. Och Södertälje kommer inte åt pucken. Hynning. Radovojevic, Bemström kan lägga undan pucken. Burström. Luleå, ett ganska bra läge nu för Hynning för sitt första mål i Luleå-tröjan, men pucken utanför. Så går klubban sönder också. Det är de här kompositklubborna som helt plötsligt går av. Jag skulle tro att det var en sån som gick sönder där också. Var det så på din tid också klubben? Nej, då fanns ja just det, och klubben gick av då också, men då var det liksom träklubbor. Okej. Då fanns inte kevlar eller komposit eller andra material utan då fick vi spela med träklubbor. Är det någon som spelar problemet med träklubbor? Det finns de som spelar med träklubbor nu också va? Men problemet är att i varma hallar så blir träklubborna väldigt mjuka fort. Och det gör ju att man måste byta klubbor i stort sett varje period och det är ett dyrbart sätt och därför har det kommit nya material som håller lite bättre. Lite bättre. Jag vet att Peter Bondre, Washington Capitals storskyttan där, han spelade ju alltid med, han spelade ju med träklubba. Han har råd att byta ofta. Men de här kompositklubborna är väl jättedyra de också? Ja, det är de. Och de ska ju hålla bättre men
Vi har ju sett att i olika matcher så håller de dessvärre inte. Ja. Och ofta går de sönder i drömlägen. Jag minns en match vi gjorde på Globen när Kristoffer Ottosson hade öppet mål. Den fan fek sig. Han är stark, Ottosson. Ja. 12:30 in i den andra perioden står fortfarande 1-1. När Södertälje har fått ett helt annat tempo i kroppen under den här andra perioden. Luleå har knappt skapat någonting de senaste 7-8 minuterna. Åkerström. Ja, vi såg där igen när Hävlid, då, trots att han är 5-6 meter efter Luleå-spelaren, är först och vinner närkampen. Det var det omvända i första perioden. Här kan vi någonting kanske då för Fagemo. Fagemo stoppas av Janne Hoko och pucken spelas undan till en kontring. Robert Döme är på pucken så är ingen icing på gång. Robert Döme har med sig Robert Karlsson. Döme. Och han lägger pucken till Linus Fagemo. Fagemo släpper pucken till Jonas Rönnqvist. Rönnqvist, assistkungen här i Luleå. Och faktiskt den näst bästa passningsläggaren i hela elitserien. Tappar pucken och Joakim Eriksson lägger ner pucken till Kyle Calder. Tycker den här kedjan har kommit igång nu i den andra perioden med Calder, skott från på Joakim Eriksson. Ja, men ändå tycker de skapar för lite. Det är så pass namnkunniga spelare och har så enormt bra mycket kunskap inombords så att de ska kunna producera ännu mer än vad de har gjort. Det är en sak om man är begränsad som spelare, men de här killarna har ju väldigt mycket ishockey i sig. Fernandes stoppar pucken. Pucka Mentele, här kommer Luleå. Gör det genom Jonas Nordqvist. Nordqvist till Janne Sandström. Sandström kommer inte riktigt åt den där pucken. Och Dick Tärnström ger tillbaka pucken till Luleå-spelare Sandström. Nere bakom förlängd mållinje nu. Och Ledin. Justin Williams. Håller i pucken och Ledin finns framför mål. Men Tärnström läser den där passningen perfekt. Och spelar också fint. Upp mot Urström. Justin Williams på nytt. Passningen fram till Kock. Här finns Hynning. Hynning lyfter en flipprande puck som går förbi målvakten Stanga Stolpe. Justin Williams. Och äntligen skapar Luleå någonting också. Ja, men Stanja har haft lugnt i den här perioden. Det har inte alls varit i närheten av det tryck som Luleå skapade i den första perioden. Det är Williams här som skjuter pucken, men Stanja räddar den enkelt. Helgren Andersson, där har ni ledartrojkan i Luleå under den här säsongen. Då har vi Rihi Järvi och Musevic inne igen då i sitt andra byte för kvällen. Jag tror det är smart coachat utav Hallin att låta dem vara inne på banan och få lite istid. Fransson. Förutsatt att det inte blir baklängesmål förstås. Ja. Oh, det vore ju väl olyckligt för den där duon då. Rihi Järvi och Gumisevic. Rihi Järvi som förresten fyller 28 år idag. Se om han får fira sin födelsedag på ett positivt sätt. Rihi Järvi just. Upp mot Gumisevic. Han hakas av Fransson. Rihi Järvi åker från pucken, men tar pucken nästan till Gumisevic. Och Fransson får hämta pucken i egen zon. Fransson på nytt. På en offensiv utflykt. Johan Fransson. Skickar in pucken framför mål, men pucken når inte fram till någon Luleå-spelare. Ingen utvisning. Här kommer Stärk Norbäck. Norbäck in i anfallszon. Har med sig Gumisevic. Norbäck igen. Försökte släppa till Gumisevic. Norbäck, Tumisevic, men han kommer inte åt den pucken. Tärnström kan skjuta. Lyfter en handledare som inte når fram. Åkerström, 3-2 läge nu för Luleå. Offside. Det var Thomas Kock som fick en klubba upp i ansiktet, men Rådje bedömer det som att det inte var avsiktligt. Det där han, jag tror det är Rihi Järvi som får upp klubban lite högt. Men
ingen utvisning alltså. Nej. Julian Berglund under i pucken, lyfter dem upp mål och inte helt ofarligt. Så småningom så kan målvakten Stanja ta hand om pucken. 3-2 fortfarande för Mora mot Brynäs i FM Mattsson Arena. Emil Lundberg. Och lite grötig ishockey. Jag tror att Luleå gärna, de vill spela av den här matchen naturligtvis utan att dra på sina skador. Ja, det är riktigt. Men det är ju väldigt mycket kvar så de kan inte bara ställa upp det. Blås, Rådgär. Ja, tack. Tack för det. Jag tror att Södertälje är väldigt nöjda med utvecklingen av den här perioden och gärna ser att tiden rinner iväg lite grann nu, att man får gå in i periodpausen och prata hur man ska agera i tredje. Man vill inte ha några obehagligheter i de sista tre minuterna här, utan jag tror man är väldigt nöjd med hur matchen har gestaltat sig här i andra perioden. Luleå ser lite avslagen och lite mätta ut, men det beror på att Södertälje har gjort en bra period. Ja, pucken går faktiskt fram här. Det är ett bra läge för Fagermo som inte fick riktigt träff på den där pucken. 3 minuter kvar av andra perioden när Joakim Eriksson skickar ner pucken bara för att få lite andrum. Rönnqvist för Luleå. Snabba dragningar. Mittson gör det där ganska bra. Släpper in pucken mot Fagermo som jobbar mot Timmy Pettersson. Pettersson är före och puck en klubba som går av igen. Ja, det är bra spelat av Rönnqvist och Stanja klarar. Mycket, mycket fin passning och en fin räddning igen av Stanja. Men det är nästan Luleås första riktiga ordentliga målchans i den här perioden. Tekamentet tappar pucken till Scott Thornton och Kyle Calder försöker ta sig förbi Sandström utan att lyckas. Ja, men nerverna måste ju ligga utanpå dröjorna på Södertälje-spelarna naturligtvis. Ju mer tid som går här och ju närmare man kommer den där slutspelsplatsen, ju ödesdigrare blir ett misstag. Jo, men de åker inte och tänker på sånt sätt, spelarna. De tror jag ser sig själva som potentiella matchvinnare. De tänker inte på att de ska misslyckas. Det är en avvaktande utvisning på en Södertälje-spelare. Och det är nummer 44, Timmy Pettersson. Det är Ledin som han håller fast. Ska vi se om Luleå kan göra ett bra powerplay som man gjorde i första perioden. Så spelade man ju ett powerplay som var lysande. Utan att för den saken skulle göra mål, men det var väldigt bra spel. Och det är ett powerplay som kommer ett fint läge på matchen i slutet av en period och 2 minuters powerplay. Här kan vi läge för som sätter pucken. Ja, det är sensationellt att han får in den pucken för han stannar, står där och han upplever också att han täcker första stolpen, men Per Ledin lyckas ändå få in den över axeln. Där han, ja, det är en liten lucka där som han hinner inte täppa till. Ovanför axeln där så går pucken in. Ja, det är snyggt av Per Ledin att få in den. Verkligen. Per Ledin 36 poäng. Samma antal som Jonas Rönnqvist. Och ett viktigt mål för Mora då, som nu är på slutspelsplats på nytt. Är tungt för Södertälje. Naturligtvis. Få en utvisning på sig, få lite kvar och få då den här komma i underläge när man har gjort en så bra andra period. Obsutt. Obsutt på nytt. Nu måste alltså Södertälje göra ett mål till. Så vill det inte Brynäs hitta på någonting nere i Mora.
Scott Thornton släpper pucken mot Kyle Calder. Calder går omkull. Thornton jobbar där. Och pucken går ner mot Luleå-spelaren. Nu får väl Luleå lite energi efter det här målet naturligtvis. Jo, så blir det naturligtvis. Men det gäller nu för Södertälje att hålla ihop laget den sista minuten och inte drabbas av ytterligare någon överraskning sista minuten, utan försöka gå in med det här underläget. Hynning skjuter utanför. Och för att samla ny kraft och för tredje perioden. Just nu alltså Mora på slutspelsplats. Med minsta möjliga marginal. När Södertälje tappar pucken och Popovic skickar in pucken igen. Popovic. Pucken undan och en möjlighet kanske för Luleå. Slutsekunderna. Det är mindre än 30 sekunder kvar. Södertälje spelar undan pucken och Sandström hämtar pucken. Till Bula Berglund. Offside måste det vara på Berglund. Det var det. Med 11 sekunder kvar. Målet. Pat Ledin. Ja, det finns knappt någon lucka att trä in den pucken på, men han, ja, det är hans spelår det här. Han lyckas med det mesta. Och han sliter också och jobbar verkligen hårt för att lyckas. Och Marcel Hossa har ökat på nu för Mora mot Brynäs. Oj, oj, oj. Vilken dramatik det kommer bli den sista perioden. Där är den här perioden slut. Den slutar 1-1. Men eftersom Luleå vann den första perioden med 1-0 så är det fortfarande ledning för hemmalaget som har 2-1 inför de sista 20 minuterna. Och här måste alltså Södertälje börja producera. Ja, men jag tycker ändå att de har gjort en bra andra period och de har skapat en del chanser. Det var ju naturligtvis väldigt olyckligt för deras del att de drog på sig en utvisning när det var inte fullt 2 minuter kvar och där Per Ledin då på det här sättet kunde ge Luleå återigen ledning med 2-1. Nej, Per har gjort en fin säsong och han har sprutat av energi och verkligen vill i varenda match. Det är kul att han har lyckats. Vi ska få intervjuer ner vid ringside. Vi har Per Ledin där och det där målet som vi gjorde, det fanns ingen lucka tyckte vi här uppe. Nej, det trodde inte jag heller. Först är jag lite besviken att jag tror jag hade en dålig mottagning. Så att tänkte jag, men jag hade fel att skjuta. Här har vi målet. Det är inte mycket att skjuta på. Vad har du för fel på den där mottagningen, Per? Där har du jobbat på länge. Ja, exakt. Nej, men det är sådär. Det är en viktig match för oss. Och vi fortsätter den här vinnande träningen för slutspelet. Och då tyckte jag bara gå in och skjuta och se vad som händer. Så det var ju lyckat. Du är lite av ryktenas man också. Överallt står i tidningen att du ska flytta till Färjestad. Vad är allt? Är det sant där, eller? Nej, det är ingenting som är sant. Utan det är Luleå som gäller och så att säga, vårt mål är att vinna SM-guld och det, jag vet inte vad jag ska svara på det. Jag har inte skrivit på någonting och alla sådana frågor vill jag ta efter säsongen. Absolut. Och det som är lite konstigt är hur en sån stor kanal som TV4 kan gå ut med en sån grej utan att tala varken med mig eller min agent. Det är svårt för mig och vart har man fått det bekräftat? Känns sånt där frustrerande mitt under pågående säsong så att säga, två sånt här? Ja, det är klart och men samtidigt så det är ingen som ska låta så att säga, ingen som kunna stoppa oss var till mig, förstår du, för mig, för laget, utan det är bara tändväs ska gå ut och visa att det stör mig inte ett dugg där. Nej, då har du verkligen visat så här långt. 2-1, lycka till i tredje. Tack så mycket. Per Ledin alltså som har sett till att Mora just nu är i skolan. Ja, han var riktigt irriterad. Förbannad skulle jag vilja säga. Ja, just det. Ja. Vi ska också få intervjuer från Södertäljehåll. Dick Tärnström, underläge 2-1 inför den sista perioden. Hur går tankarna just nu i ditt huvud? Nej, jag vet. Jag tycker vi spelar hyfsat här i andra. Skapar mycket chanser. Så att, det är att trycka dit om vi väl får dem. I första perioden var det inte med i matchen. Det var som att det kom in ett nytt lag i andra perioden här plötsligt. Kan du förklara hur det kan bli på det här sättet? Nej, jag vet inte alls. Det var lite spänning här från våra håll i första perioden. Så att, jag tycker vi spelar bra här i andra och vi bara fortsätter på den banan. Är du överraskad att Luleå bjuder så hårt motstånd som de gör ikväll? Nej, vi vet att de är bra här hemma så att, det är ingen överraskning alls. Trycker ni dit ett mål nu i andra? Absolut, tredje? Absolut. Absolut, okej. Lycka till. Tack.
Dick Tännström sa alltså det, och det är klart att de måste ju få dit ett mål nu, för det verkar som att Mora kanske har avgjort där nere i FM-matchen arena. Jag tror att de vet om att de har lång tid på sig, 20 minuter är en evighet i hockey, och att det gäller för dem att inte rusa iväg för tidigt, utan att försöka ta tillvara på chanser som dyker upp. Målskyttet har ju varit lite bekymmer för Södertälje, och ett mål, det kan man alltid producera förr eller senare, så att det ska bli intressant att se hur man agerar i den här perioden. Men mitt råd skulle vara att förivra er inte nu, utan gå ut och spela med hyggligt bra försvarsspel, flytta upp positionerna och försöka ha lite längre anfall. Om det sen genererar en utvisning eller ett mål, det är klart hellre ett mål, men en utvisning är inte helst dumt. Har inte för bråttom att göra mål inom 20 minuter, eller hur? Inom 20 minuter måste de göra ett mål. Ja, jag förstår det. Utan att Luleå gjort fler. Okej. Ja. Vi tittar på läget just nu i matcherna. Luleå-Södertälje alltså 2-1, Färjestad-Malmö 2-2, Mora-Brynäs pågår fortfarande i den andra perioden. Den matchen står 4-2, Djurgården-Frölunda 2-0, HV71-Linköping 0-4. HV har rasat fullständigt här. De har ju svårt att göra mål. De också, väldigt svårt att göra mål skulle jag säga, och det där är inte trevligt att se, att de inte kan mobilisera gnista och göra en bra avslutning på den här säsongen, den tunga säsongen för HV. Och så det där tungvismötet uppe i norr mellan Timrå och Modo, de kan ju alltså möta sin kvartsfinal, där står det 3-1 just nu för Timrå. Därmed så tar vi en liten paus härifrån Coop Arena. Mer hockeysnack blir det på Kanal Plus. Där sitter Ankan och Arne och bevittnar lite höjdpunkter från de andra matcherna. Och som sagt, det är inte ett slut heller uppe i, eller nere i Mora ska jag säga. Den matchen pågår ju fortfarande i den andra perioden. Så ta knäpp över där om ni vill se mer hockey. Vi är tillbaka härifrån. Där det börjar dra ihop sig mot den tredje och mycket dramatiska sista perioden i Coop Arena. Plus. Kanal Plus. 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Bara för dig som har Kanal Plus. Vilken dragning! Ja, det är underbart. Det måste vi visa igen. Vilken fart! Och massor av målchanser. Och det är andra högsta klass. Strålande fotbollsunderhållning. Säsongskortet med 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien för 99 kronor i månaden. Så lite sidestep. Snälla, jag dör om du lämnar mig. I die if you go from me. Jag vet, jag är en svag människa. I know, I'm not so strong. Some music. TV, bredband och telefoni i ett och samma jack. Plus. Trials are too important to be left up to juries. För att kunna vinna en rättegång. This case is about money. Gäller det att övertyga juryn. We're just gonna put on a telethon and we will buy this verdict. Men till vilket pris? $500,000 to walk away from my jury. Och med vilka medel? Are you gonna swing this my way? Do you pay? Yes. Efter en roman av John Grisham. We have a deal. Congratulations, Mr. Fitch. You just bought yourself a verdict. Med Dustin Hoffman, John Cusack och Gene Hackman. You still trying to get off my jury, is that it? Runaway Jury. I mars på Kanal Plus. They come to hotels in the night to do dirty things. Dirty pretty things. Om en värld där allt är till salu. My whole business is based on happiness. I do not want to get involved. Men en kvinna på jakt efter ett nytt liv. How old are you? 22. How old do you want to be? Råkar se mer än vad hon har råd med. Don't concern yourself with who comes and who goes. What do you think of the girl? She's my next customer. I won't allow you to butcher her.
se den engelska thrillern Dirty Pretty Things i mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Baserat på en sann historia om hur Pancho Villa sålde sin revolution till högstbjudande. You're taking the bait, Mr. Thayer? You're gonna film the battle? I'm going to try. 25,000 as before. Gentlemen, the Mutual Film Company is about to make history. If only they didn't all look so crummy down there. We can help them look better. I know we can. It's a page of lies. It's a wonderful scene. Something beat us. Se Antonio Banderas and starring Pancho Villa as himself. I mars på Kanal Plus. We're restless. They were chomping at the bit. This is what they were waiting for. En författare får en dag ett oväntat besök. He's a fire captain and he just lost most of his men. He's got to give the eulogies. He says he can't write them. He needs a writer. I keep hearing, you know, these speeches from politicians on TV. Hero this, hero that. I mean, I don't even recognize them. Some of the families, they want to have a service, so I got to get up and I got to talk in church. What am I going to tell those families? Sigourney Weaver och Anthony LaPaglia i ett känsligt drama baserat på en verklig händelse. The Guys. I mars på Kanal Plus. Det har varit roligt. Och det har varit underhållande. Men nu är tiden inne för lite allvar. Åtta lag. En mästare. Slutspelet från Elitserien på Kanal Plus och på Kanal Plus Sport. Matcher från Allsvenskan och Elitserien. Vilket tempo! Bara för dig som har Kanal Plus. Vilken dragning! Ja, det är underbart. Det måste vi visa igen. Vilken fart! Och massor av målchanser. Och det är andra högsta klass. Strålande fotbollsunderhållning. Säsongskortet med 250 matcher från Allsvenskan och Elitserien. För 99 kronor i månaden. Lite sidestep. Snälla, jag dör om du lämnar mig. I die if you go from me. Jag vet, jag är en svag människa. I know, I'm not so strong. Some music. TV, bredband och telefoni i ett och samma jack.
Dramatiken tätnar. 50 omgångar är snart avverkade i årets elitserie. Det fattas bara 20 minuter på samtliga arenor. Just nu så är det Mora som har den där åttonde och sista slutspelsplatsen. Man leder mot Brynäs samtidigt som Södertälje ligger under mot Luleå på bortaplan med 2-1. Och tabellen kan vi titta på då hur den ser ut. 61 poäng för Mora och Södertälje har 60 poäng. Det är alltså inför den sista perioden. Hans Lidos Lindberg, förklaring till varför inte Södertälje har någon poäng just nu här uppe i Luleå? Ja, Luleå hade ju en väldigt bra första period och då man hade nästan kunnat punktera den här matchen, men det blev bara ett mål och det ska Södertälje vara tacksamma för. Sen tycker jag Södertälje har kommit tillbaka i den här matchen och när Gabriel Karlsson fick sin målchans så var det precis som att hela Södertälje lyfte upp sig och fick helt plötsligt väldigt mycket mer energi och skapade många möjligheter och fick också helt välförtjänt ett powerplay och 1-1 målet då. Men sen drog man på sig en utvisning och det var väl väldigt olyckligt då, även om Perledin gör en bra insats och hittar en väldigt liten lucka på Stanja och kan göra 2-1. Men jag tror Södertälje ändå kommer att ge allt vad man har och det förväntar jag mig att de ska göra dessutom. Och försöka att producera, för det måste man naturligtvis göra i den här tredje perioden. Jag tippade ju innan matchen att den här skulle bli jämn och att det skulle bli oavgjort och en förlängning. Och det är väl inte otänkbart att så kan bli fallet. Nej. Vi tittar på höjdpunkter ifrån matchen. Där Luleå gjorde matchens första mål efter 8 minuter och 2 sekunder genom Emil Lundberg som får drömträff här. Ja, mycket vackert mål. Det är bra att han inte spelar när vi får det här resultatet. Annars brukar ju svenska spelare ofta spela pass för mycket, men här drar Emil bara till och det är ett perfekt träff. Så möjligheter för Luleå igen att gå fram till 2-0 i början på den andra perioden. Här kommer Justin Williams med en jättechans. Ja, det är en spelvändning där Södertälje går bort sig i anfallszon och det var 4 Södertälje-spelare som försvann under resans gång. Men här får Gabriel Karlsson en bra möjlighet. Han får skjuta 3 gånger innan Luleå får bort pucken. Det var där jag tyckte vändningen kom för Södertälje. Att då fick man helt plötsligt ny energi och ny kraft. Och här gör alltså Ternström 1-1 målet då i powerplay. Och då var alltså Södertälje tillbaka i slutspelet. Möjligheter sedan för Perledin i slutsekunderna i powerplay. Och han trixar in den där pucken på något sätt. Han gör det. Han var missnöjd med mottagningen, men den blir ju perfekt. Och det är nästan, det ska inte vara möjligt att få in den pucken. Det är nästan överhuvudtaget ingen lucka, men han lyckas med det. Vi ser själva att Södertälje vann skotten i den andra perioden med 12-9 och totalt så leder alltså Luleå 28-20 i skottstatistiken. Målen då, 1-0 Emil Lundberg, 1-1 Dick Ternström och 2-1 Per Ledin. Målet alltså efter 18-23 utav den andra perioden. Tog bara 11 sekunder för Luleå att utnyttja numerärt överläge. Ja, den kom ju gynnsamt, det powerplay-läget för Luleå, i och med att det var inte fullt 2 minuter kvar av perioden. Och det var naturligtvis ett jättejobbigt baklängesmål för Södertäljes del. Men det finns tid kvar att reparera. Mats Sahlin, ni spelade mycket bättre i den andra perioden. Ändå ligger ni under med 2-1. Vad ska göras nu i tredje? Ja, vi vaskar om lite i linerna och ska försöka lägga in djupare och gå på checka och trycka på lite hårdare. Vi måste hänga dit den här så att det blir lite offensivare spel kanske. Så att, vi får se hur det utvecklas. Men ändå kan vi inte släppa tillbaka. Vi måste ha tredje man högt och så vidare. Men vi har någon hjälte där inne i omkringstunden, det tror jag. Ni har gott om tid på er, Mats. Ja, det är 20 minuter minst att spela. Nej, vi ska jobba systematiskt, men ändå försöka få upp lite spirit och lite fighting. Jag tycker att det är för dåligt att alltså, man åker och väntar lite grann. Utan vi måste lägga in mer puckar på mål och gå på returer och få pekning och sen kanske göra någonting med det. Okej, lycka till. Kör hårt. Tack så mycket. Och är det någon som ska kunna skaka liv i Södertälje-spelarna så är det just Mats Sahlin i sista perioden. Ja, det är sant, men han spelar ju inte utan det är andra som måste utföra jobbet. Det är klart att han ska elda på dem och det får väl eldan också göra som står där nere, Eldebring. Men spelarna som ska utföra jobbet måste ju naturligtvis leverera energi och försöka få till det man vill åstadkomma. Och det är ju naturligtvis mål då.
Vi ser om Södertälje kan lyckas med det. Just nu alltså Mora i slutspel. Här kommer Kyle Kohler in i anfallszon. Faller. Och Luleå kan erövra pucken egentligen. Igen. Kommer här via Fabricius. Tar Fabricius in i anfallszon. Passar vidare pucken mot Linus Fagemo som tacklas som kull av Dick Kärnström. Fabricius lägger in pucken mot Fagemo, men Fagemo var inte riktigt med på den passningen. Här har alltså Robert Karlsson som spelar nu med Scott Thornton och Kyle Kohler. Nordqvist. Pucken för Luleå. Och sen en icing-avblåsning. Nej, det är ingen icing för det där. Nordqvist tar pucken istället igen då. Popovic knuffar undan Justin Williams. Nordqvist fastnar och pucken går in framför mål. Och det är Pelledin som var nära att få fram passningen till Justin Williams. Pettersson får pucken till rätt adress lite tydligt. Norbäck får inte fram passningen alls. Gabriel Karlsson försöker jobba tag i kvar pucken. Norbäck tar den. Norbäck har med sig Anders Bjurström. Norbäck, Döme och Rihjärvi som bildar en kedja. Nu ska vi se vilken tredje uppställning de har. Janne Hoko skjuter skott utanför. Han har ett kolossalt bra skott, Janne Hoko, men den här gången träffade inte mål. Hoko på nytt med en lång öppnande passning mot Bjurström som fastnar på tryckamenten. Bjurström. Och pucken vidare och pucken in framför mål, men där fanns inte Janne Hoko redo. Det är Bjurström, Bemström och Jocke Eriksson som bildar tredje kedja. Samtidigt som Radivojevic sätter fart för Luleå. Radivojevic försöker lägga in pucken, fastnar på Janne Hoko. Och Hynning. Ah, det är läge för Radivojevic. 2-13, Radivojevic. Det var ett fantastiskt klipp han får till där. Ett korthandligt skott på en puck som landar i skjutsektorn. Han är ju högerfattad, Rajovic här, så han får tid på sig. Och siktar perfekt på landsmannen Stania i hans block, hans kryss. Rejält fart på den, den pucken. Branko Radivojevic som kommer i ganska nyligen ifrån den tjeckiska ligan HC Vestin, har ju spelat i NHL tidigare i bland annat och Phoenix och Philadelphia Flyers, och han gör 3-1. Och frågan är om Södertälje kan komma tillbaka efter det här. Ja, det blir tungt. Det där var ett tungt mål som de fick mot sig. Verkligen. Kan bli mer saker här för Luleå. Men Bula Berglund kommer inte åt den pucken. Puck in, jag tror bara för Robert Karlsson framför mål, och pucken är i mål. Den är i mål, men det är inget mål, säger domare Rådgjär. Han vinkar avvärjande direkt. Och sen visar han ut en Södertälje-spelare på 10 minuter dessutom. Jag undrar om inte är Robert Karlsson som blir utvisad 10 minuter. Vi tittar på det igen. Pucken läggs in på mål och Fernandes har ingen aning om att han har räddat den. Sen är det Scott Thornton som trycker in målvakt Fernandes och förmodligen pucken också, men då har redan Rådgjär blåst av. Robert Karlsson utvisar alltså efter 2:50 på 10 minuter. Och ja, det var inte heller bra för Södertälje. Vad gör Hallin då? Han tittar i sin bok för att fundera ut hur man ska nu formera sina grupper. Det enda positiva är då att ett personligt straff, så det drabbar ju inte laget. Men Robert Karlsson skulle behövts i laget istället för att sitta utvisad i 10 minuter. Obsutt får inte ut pucken. Popovic, pucken stöts in framför mål. Samtidigt som hemmalaget försöker försvara sig. Norbäck. Utvisning på Rönnqvist, tror jag det är. Ja, Norbäck jobbar bra. Det blir ett powerplay för Södertälje. Och man gjorde ju mål. Man fick en chans i den andra perioden. Ja. Så varför inte? Nej, precis. Varför inte?
Det finns möjligheter om man utnyttjar det här till exempel. Det är ju gott om tid fortfarande. Det är nästan 17 minuter att spela. Men just nu så är det faktiskt stor fördel för Mora i kampen om den åttonde och sista slutspelsplatsen. De leder med 2 mål, 4-2 mot Brynäs, samtidigt som Södertälje ligger under med 3-1 här i Coop Arena. Vi ser då Joakim Eriksson. Och pucken vidare. Limmatainen, Joakim Eriksson. Försöker få fram passningen. Skott Thornton, Kyle Holder, så når inte Skott Thornton den där pucken. Och Per Ledin och Justin Williams skapar ett läge nu i spel 4-5. Gäller att backa hem också för Luleåspelarna. Tärnström. Tärnström var mycket bra på Södertälje idag. Han, och inte bara att han gjort mål, han spelar väldigt förståndigt. Både defensivt och offensivt. Kyle Kohler, Ruben Berglund. Vi ser Tärnström. Så slarvar han den här gången naturligtvis. Man får inte berömma. Nej, man skulle tydligen inte göra det. Nej, ändra ändå inte uppfattningen. Han har varit bra. Vi ser Kyle Kohler, Joakim Eriksson, Tärnström. Tärnström igen. Pucken bakom ryggen till Kyle Kohler. Kohler kommer stå på pucken och Sandström kan skicka undan pucken. Men Tärnström stoppar den igen. Och pucken kvar i anfallszon. Burström måste börja jobba nu. Och han gör det ganska bra, Burström, där nere. Det tar lite stryk också. Det måste man göra i det här läget. Och framför mål, där finns det möjligheter. Och till sin, en väldigt fin målchans för Södertälje. Men på något sätt vill inte pucken in i nätmaskan. Nej, det är Petter Limmatainen, en back igen, som håller sig fram nu då. Backarna som är de som får bästa lägena i Södertälje. Och spelar roll egentligen, bara det att man måste förvalta de där lägena. Nytt läge kan komma här för Södertälje att komma närmare protokollet. Hävelin vill inte skjuta, skicka in en backen istället. Så vi måste bara få skjuta ordentligt. Hävelin får ner pucken igen. Ja, problemet var att det var inte tillräckligt mycket folk framför Luleåmålvakten. Han var tvungen att vänta. Här vill det igen. Spelar pucken vidare också. Åkerströms klubba har gått av. De hade ju lite tur att passen inte gick fram till rätt adress. Johan Fransson. Pucken ur zonen igen och Luleå klarar den här utvisningen ganska så enkelt. Det var Limmatainens chans som var den stora möjligheten. Så ger Norbäck bort pucken. Södertälje kan ta pucken igen och gå till nytt angrepp. Nordqvist. Fabricius. Pucken bakom kassen och Stanja täpper till. Det är Luleå som... Ja, fiffig tanke från Nordqvist. Han försökte valla pucken in på Stanjas benskydd i målen. Lyckades inte med det. Nordqvist. Pucken undan. Ner mot Niklas Wallin för Luleå. Bara 14 minuter kvar nu och 3-1 alltså för Luleå. Redan slutspelsklara Luleå. Skott Thornton. Pucken fram till Anders Burström. Burström släpper pucken till Dömer som inte får träffa den pucken. Anders Burström på nytt. Burström. Upp med pucken till Timmy Pettersson. Och den pucken har ju Fernandes full kontroll på. Ja, inga problem alls. Det finns ingen framför mål och skymmer. Så det, den plockar han varje dag. Vi ser här Nordqvist försöker valla in pucken. Via målvakten. Det är ganska smart sätt att, att agera. Bara lägga pucken på mål och sen få se vad som händer. Tekningen görs om. Mellan Joakim Eriksson. Kopp får inte vara med. Nej, Kopp får inte vara med.
vändning istället. Eriksson vid en teckning klockrent. Här kommer skott från Hoko. Bra räddning utav målvakten Fernandes. Sandström jobbar bra. Och Hynning tar fram pucken. Hynning är nu verkligen spelar för resultatet här. Samtidigt har inte Luleå varit där ruskigt framgångsrika i att spela på resultat. Deras sätt att spela ligger mer i att man hela tiden går, även om man i form av ledning försöker vara lite försiktigare. Men de har haft en tendens att när de väl ska spela på resultat så blir man ofta stillastående. Då får man motståndarna över sig istället. Luleå har ju haft en mycket fin avslutning på serien. Man har ju tagit poäng i 6 raka matcher innan kvällens match. Och det ser ut att kunna bli en 7:e då med poäng i. När Nordbäck plockar klubba på. Luleå försöker inte rensa undan. Har tur med studsarna. Här kommer Emil Lundberg. Lundberg får fram pucken faktiskt. Lundberg igen. Lundberg. Och Lundberg kan nästan komma i skottläge. Ja, försöker här. Och istället är det Johan Tellqvist. Tellqvist igen, men vi ger vi tacklar Tellqvist. Källström. Här ser vi när kan spelet igen. Jag tycker det ska Södertälje-spelarna bara gå på kropp och plocka bort de här spelarna som Lundberg och Källström. Så är den här situationen med världen. Men istället tittar man bara på puck och då blir det problem. Robert Dörner jobbar där inne. Kommer inte åt den pucken. Berglund. Vi ger vi. Och pucken nu zonen igen via Luleå-spelaren. Men 2 mål. Ingen omöjlighet på något sätt i ishockey på 12 minuter. Så att, det är fortfarande ganska gott om tid. Men Södertälje måste ju skapa chanser också. Nu kommer Umusevic in här. Det tar sig runt. Ja, det är bra spelat av Umusevic. Riktigt smart spelat. Men nu blir det en spelvändning istället och det är inga backar som är på väg tillbaka egentligen. Här kommer det läge kanske istället för Luleå. Men då missar man passningen och Kyle Kolder tar pucken. Kolder tillsammans med Petter Limatainen. Kolder släpper pucken till Limatainen. Umusevic framför kassen men han får inte träff på den pucken. Slaget av Rönnqvist där att bjuda på ett 2-1 läge. Men det var Södertälje-spelarna alldeles för långsamma i spelvändning. Var vi som lite trötta. Men det är ju så också att Södertälje måste snart börja ta ännu större risker än tidigare och försöka att verkligen pumpa på framåt. Och det finns liksom inte så mycket att välja på snart, utan när det har gått 10 minuter av matchen så bör man försöka få till bara tankar då om det offensiva och spela de spelare som ledningen bedömer som de absolut piggaste. Gärna en timeout, samla ihop laget och verkligen då engagera sig i det offensiva så får det bli det som blir. Här kommer ett läge med Ternström och Ternström kommer inte åt den pucken. Istället så blir det en kontring Janne Sandström. Backen, Janne Sandström. Hur långt kommer han? Han spelar pucken till Nordqvist och skjuter. Bra spelat av Sandström. Släppte pucken perfekt till Jonas Nordqvist. Här är det. Till Tuka Mentele. Burström. Justin Williams. Bra spelat av Williams i Nordqvist. De fintar skott. De kommer inte till läget. Limatainen jobbade bra. Ja, men, på offensiven. Men bra den här kedjan Ledin, Nordqvist, Williams. Den kommer Luleå få stor nytta av i slutspelet. Justin Williams. Och så är det Hynning som kommer här ganska ensam. Hynning till Fransson. Och Fransson får några sekunder att ticka iväg. Ner mot Thomas Kock. Och igen bakom kassen och pucken upp till kontringsläge för Robert Dömer. Här kommer Slovaken. Dömer så brukar man få lite målskydd. Kan han komma i läge nu? Dömer spelar fint. Men så kan spelarna avväpnas ganska enkelt. Här kommer istället läge för Radivojevic och skjuter igen. Ett bra skott. Vilket skott den killen har. Det var inte dåligt. Timmy Pettersson. Han levde mest på sin spelskicklighet. Här kommer nya möjligheter. Stolpen! Ja, det är, han är bra på det också, men han har ett ruskigt skott. Enorm fart på skotten. Och dessutom har han hyggligt bra precision kanske så här också. Såg vi inte minst när han gjorde målet. Mora just nu med en poängs marginal i slutspel. Vilken triumf i så fall för Harald Lyckner.
Milosevic som har tagit platsen för Robert Karlsson nu ser ut som. Den fick 10 meters match eller 10 meters straff. Scott Thornton tappar pucken. Thornton jobbar, försöker och får ner pucken mot Kyle Calder. Calder mot Julian Berglund, tillbaka mot Scott Thornton. Thornton, han har spelat 12 NHL-säsonger, det märks inte speciellt mycket nu och han ser ganska låg ut tycker jag. Thornton. Eller också märks det. Ja, det kanske märks att han spelar för många säsonger. Hävelid lägger ner pucken mot Kyle Calder igen. Calder ner mot Scott Thornton. Bra spelat den här gången av Thornton. Här är jättechans. Calder gör mål. 3-2. Kyle Calder. 11-26. Det var nödvändigt för Södertälje att få det 3-2 målet. Nu är det liv i matchen igen. Oj. Den assisterande kaptenen i Chicago Blackhawks presenterar sig och gör på det här sättet 3-2 och ett väldigt nödvändigt mål. Ja, det var verkligen nödvändigt. Han gör det bra. Han tar tag i den pucken och lägger in en backen. Ja, gör han bra. Hävelid och Musevic som får assist. Ja, även Scott Thornton gjorde ett bra arbete. Ja, gjorde han. Det gjorde han. Det ska vi hedra honom. Ja, verkligen. Och det är så jag vill se den här uppställningen, att de ska kunna producera mycket i offensiven. Så det täljer nu bara ett futtigt mål från en slutspelplats. Ska komma här? Nu är turen framför mål och det är möjligheter här. Och Luleå kan slå ifrån sig ner mot en icing. Nu kommer att bli... Ja, det blir intressanta lägen nu. Och så har det hänt någonting med Manny Fernandez. Han byter klubba bara. Okej. Jag ser vi det här igen, att spelarna lägger in i Södertälje pucken bara framför mål så att pucken inte kan fångas av Fernandes utan att han är tvungen att uppge en retur och sen får man försöka jobba in pucken från det läget. Men Fernandes är nästan ensam tillsammans med målvakten Dwayne Rolosson bar fram Minnesota till en semifinal 2003 i Stanley Cup-slutspelet. De gäller ju på målvaktsspelet då. Spelar han på topp, då kan han bidra väldigt mycket till att Luleå får ett bra slutspel, för han har väldigt hög kapacitet. Vad ska Mats Ahlin nu agera? Hur skulle du vilja se en timeout? Nu har man ju fått det här 3-2-målet. Så nu är ju tidsfaktorn ganska gynnsam helt plötsligt. Då. Det är ju liksom inte någon vansinnig offensiv längre som råder. Utan nu måste han försöka använda tiden här och försöka hitta en offensiv utan att riskera allt för mycket. Och ju närmare 20 minuter vi kommer och inte... Det blir ytterligare ett mål för Södertälje, så måste han, alltså risktagningen öka vart efter. Nu kommer Rönnqvist som spelar pucken till en offside. Ja, han spelar åt sig själv. Ja, just det. Han åkte offside själv. Det tillhör inte vanligheterna, men det gjorde han faktiskt. Han spelar pucken till vänster och sen åker han över linjen själv. Det är bra gjort. Det är bra gjort, det är inte ofta man ser det. Men det är ju så här idrotten ska vara. Det är då den som allra bäst när spänningen verkligen finns på alla håll och kanter. Ska Mora hålla undan till exempel nere i FM-matchen arena? Ska Södertälje kunna få ett mål till och ta sig till slutspel? Ja, alltså jag tror hellre Södertälje skulle väl leda med 3-2 naturligtvis. Ja, det tror jag också. Eller hur? Ja, det tror jag. Men, det skulle vara spännande ändå. Man fick ju nästan som på något sätt en liten gratis chans man fick det här 3-2-målet. Det kändes nästan som att tiden var på väg att rinna ifrån. SSK. Jag håller med dig. Det kändes som att... Men samtidigt, det var inga huvud som följde ihop i båset, utan det ser ut som att man har fortfarande... Oj, här! Var det så nära att rejäl... Liv i kropparna och är beredd att jobba på. Tänk om Rejäl hade fått den där pucken. Rejäl och Södertälje tar pucken. Bra spelat av Södertälje. Och en block av Fernandes när Scott Thornton. Ja, han har tycker att Thornton och... Och Calder här har blivit bättre och bättre längre matchen har lidit. Och i den här tredje perioden gör man riktigt hyggliga byten. Jag tror det finns ännu mer att ta ut av de där killarna. Och de har 7 minuter på sig att bevisa mer. Och bör också, tror jag, få mera istid nu i sista delen. Pucken går upp till Radivojovic. Och honom vill inte Södertälje ha i skottläge. Thomas Kopp kan inte hålla den där pucken. Rumusevic.
In med pucken ner mot Jan Hukko. Hukkos passning är bra faktiskt till Umicevic som gör ett par läckra dragningar. Umicevic in i Asa hatkassan. Så det är ingen åtgärd från domarens sida. Men däremot har vi Wallin måste byta. Han har tappat hjälmen. Ja, och sen är det ingen utvisning nu heller och Umicevic stångas på riktigt bra där borta. Och Södertälje kan ta hand om pucken igen. Men pucken in mot Kyle Calder. Och det är en intensiv kamp, en intensiv jakt mot ett 3-3 mål för SSK. Ja, Umicevic gjorde ju en väldigt bra insats. Mot tre Luleåspelare tog han sig ändå igenom. Pucken upp mot Jörgen Bemström. Bemström in i anfallszon. Bemström! Och mål! Bra, starkt. Jörgen Bemström, 3-3. 14-12. Ja, det är starkt gjort av Bemström. Det är helt otroligt. Han lurar Janne Sandström som vi ser här i bild. Och sen tar han sig igenom förbi Tellström. Och in framför Fernandes. Och kan sprätta upp pucken. Jag tror det är en back här. Det är mycket bra arbete av Bemström. Mycket starkt gjort. Jörgen Bemström, 30 år gammal, kom tillbaka till Södertälje från Modo 2001. Och har ju alltså ett förflutet i Luleå där han spelade, ja, det var säsongen 1999-2000. Och då fick han ju också chans i Tre Kronor. Ja, han har haft en lång karriär och varit i en del olika klubbar. Men det är en spelare som för det mesta gör väldigt bra arbetsinsatser. Och det här var ju en verkligt viljemål han gjorde. Nu är det frågan om hur Södertälje ska agera. Ja. Jag tror de ska akta sig för att helt bara ställa upp. Men det är en svår situation för dem nu. De är i kropparna inställda på att gå framåt. Och Burström skjuter! Målvakten räddar! Ja. Jag tror det är bra om de naturligtvis försvarar det här, men att de inte får backa tillbaka för långt och ge upp ytor så att Luleå kan kliva framåt. Det är ett svårt läge för Södertälje det här. Det var någon som sa att det skulle bli 3-3. Ja, det var någon. Vem var det? Nej, jag kommer inte ihåg nu på rak arm. Det är 5 minuter 22 sekunder kvar. Och vilken nagelbitare för alla Södertälje och Mora fans verkligen. Här kommer Södertälje igen. Nytt skott och räddning av Fernandes. Här kommer Robert Karlsson som har kommit tillbaka efter sin utvisning. 10 minuter alltså gått. Luleå. Ja, Ledin finns där. Ledin släpper pucken fint och här kommer skott från Nordqvist. Och Södertälje får nu rensa undan. Det blir en märklig match. Ja, först är det Södertälje som trycker på. Nu packar man hem. Ja, och sen Luleå har perioder också. Det svänger väldigt mycket. Men jag säger igen, Södertälje får inte bara ställa upp sig nu. För att deras tankar har legat väldigt länge i det offensiva. Och då är det svårt att ställa om till ett defensivt spel. Här kan vi läge kanske för Tukamente eller Mente. Går runt kassen, släcker in den framför mål. Och kvar i pucken är hos Stanja. 15-33. 3-3. Samtidigt är det naturligtvis hela känslan hos både ledning och spelare att det här räcker. Det här räcker för att vi ska fixa en slutspelsplats. Så att det blir en automatisk benägenhet att backa tillbaka och försvara. Ja, jag kan tänka mig att det normalt sett så coole Hallin ändå har en viss puls. Jo, det har han. Den är hög. Okej. Ja, det är en farlig puck! Och Stanja har den. 15-40. Som sagt, Södertälje har ju visat moral. Vi var inne på det förut. Man har kommit tillbaka mot Mora. Låg under med 1-0. 1-0 och vann med 3-1. Ja. Och det visar ju att det finns en inre kraft och en moral i ett lag när man kan komma tillbaka i svåra underlägen. Ja, det var samma mot Modo på hemmaplan. Man låg också under 1-0 och vände och vann efter förlängning. Så visst finns det moral i laget. Jag måste säga att den här Umicevic när han kom in, han har ju tillfört en hel del tycker jag. Ja, speciellt i det offensiva. Det är det som hans styrka ligger i. Att han är ju oerhört teknisk och han har fina handleder och kan lura en spelare och få skapa ytor för både sig själv och för sina medspelare. Men hans defensiv är
än så länge inte lika stark. Men jag tycker i det läge som Södertälje hamnade i så är det självklart rätt att använda honom. För det, han bland annat låg före innan 3-3-målet kom, var det han som var igång och hade tre stycken Luleå-spelare runt omkring sig. Var det så det började innan Burström gjorde 3-3-målet? Pucken går ur zonen igen och Luleå får börja om genom Emil Lundberg som alltså inledde målskyttet här i Coop Arena. Södertälje, Dick Ternström. 16:40 på klockan. Pucken skarvas ner igen. Och Johan Fransson har pucken upp mot Emil Lundberg. Södertälje backar hem med fyra gubbar nu. Emil Lundberg släpper pucken. Och här kommer skott. Stanja stöter den åt sidan och Södertälje slår undan pucken. Och den går dock inte ur zonen. Framför kassen finns Tellström, men han får inte den passningen i alla fall. Och här kan det komma ett läge kanske. Läge för Tellström. Spelar pucken och Åkerström. Skjuter utanför. Det var långt utanför för alla Södertälje fans att veta. Det gick långt. Ja, men jag tror de jag tror de höll på att falla bakom soffan i alla fall. Det här är ett resultat som Luleå också borde vara ganska nöjda med. För att det innebär ju då att de säkrar ju sjunde platsen. Åh, här kommer ett läge för Rundqvist. Hävelid tar undan. Och Burström kan ta pucken och kan gå till motangrepp. Burström borde väl lägga ner pucken, gör också så. Gör han, ja. Med 2:20 kvar av matchen. Och snabba byten av Södertälje. Rundqvist. Luleå har ju ingenting att vara oroliga för. Fabrizio skjuter! Stanja klarar! Stanja. Jag tror att Södertälje har Stanja, men jag tycker, som jag sagt tidigare, jag tycker Södertälje utsätter sig för alldeles för stora risker nu när man backar hem och ger upp vissa ytor som Luleå kan agera på. Det är stora risker med det. Publiksiffran i Coop Arena. Arenan tar drygt 6000 och nu är det dags för en timeout. Och det är väl SSK som tar timeouten. SSK som tar timeouten, Jos. Ja. Så är det. Och jag kan inte tänka mig att Luleå kommer att ta ut målvakten och inte Södertälje heller. Läget är just nej, nu. Jag kan inte göra. Nej, och sekunderna går oerhört långsamt nu på klockan för Södertäljes del. Inte för timeoutens skull, men däremot är det väldigt så att klockan går långsamt i tidsätt. De vill gärna att matchen ska vara slut nu. Här har vi lite lägen för Luleå att göra mål. Stanja har spelat bra mycket i målet. Mycket bra. Ja. Och speciellt första perioden då Luleå var som ettriga getingar runt omkring buren, så var han den som räddade dem. 2:05 och Hallin, ja, ska han bli en hjälte. Kim Lahtinen blev sparkad i december och många trodde att Södertälje var på väg till kvalserien. Nu är man på väg mot slutspel. Här kommer nytt skott, så det är uppoffrande täckt. Mycket bra täckt av Burström, var det va? Ja. Uppoffrande. Kul att se att han är beredd att offra någonting för att få den här poängen. Det är väl klart, en slutspelsplats står ju på spel. Här kommer Popovic. För upp pucken mot Joakim Eriksson. Eriksson tappar pucken, men är väl offside. Var det inte det? Nej. Var det inte. Hynning jobbar där nere. Nej, det är Per Ledin. Ledin var det. Och Södertälje spelar undan pucken mot en icing. Ja, det gäller för Södertälje nu att ha två bra tekare när man är inne. Man har ju Jocke Eriksson som är en av elitseriens bästa tekare. Och sen Scott Thornton antar jag ska vara den andra då nu. För det kan vara dyrbart att förlora en tekning i det här läget. Och ge upp en målchans. Kan du Radivojovic, vilket skott han har. Ja, verkligen. Det var inte dåligt. Nej. Tärnström. Och sen är det Tuka Mäntila som jobbar bra där nere. Och en Södertälje-spelare får ändå ta hand om pucken ganska ostört. Och flippa upp pucken i mittzon. Thomas Kock. In i anfallszon har Tärnström emot sig. Thomas Kock går runt bakom kassen. Och Södertälje kan ta pucken med en minut kvar utav matchen.
Kyle Calder. Scott Thornton jagar efter. Thornton, nu ska han visa sin NHL-erfarenhet och hålla pucken där nere, vad du tänkt i alla fall. Men det blir inte så. Pucken kvar i anfallszon i alla fall. Janne Sandström. Kyle Calder. Sandström tar hand om pucken igen. Får upp pucken igen och... pucken går ner till Södertälje, spelar bara en halv minut kvar och Södertälje är oerhört nära ett slutspel. Stanja talar om för Vovic att han ska ställa sig bakom buren och vänta. Och så skickar han en puck som går i icing. Ja, det var inte så bra. 17 sekunder kvar, icing, och Popovic är framme med domaren där. Ja, jag är missnöjd för att de tyckte att den touchade på vägen, men det var inte så bra. Nu blir det en tekning alltså. I Södertäljes försvarszon. Varför gjorde Popovic på det där sättet? Ja, han ville bara få väg pucken. Han får inte stå där för länge heller, för då blir han avlåst för passivt spel. Och det är ju ingen lösning. Men nu är det viktig tekning för Norrbäck. Ja, det kan mycket man... viktig tekning. Det vann de. Södertälje vann den tekningen och kan väl spela undan pucken igen. Och få ut pucken i mittzon. Med 10 sekunder kvar. Ja, nu klarar de det här. Ja, säg inte det. Säg inte det. Jo då. Fällström. Fälls, trippa. Så här kommer skott utanför. Och sekunder kvar och det jublas. Hallin. Ja. Och om det inte händer något jordskred här i Mora och det rasslar in 10-6 baljer till, så är Södertälje klara för slutspel. Ja. Men det är inte klart ännu här, det ska bli förlängning. Det ska bli förlängning. Grattis till Södertälje. Ja, absolut. Grattis Södertälje. Det var imponerande att komma tillbaka i den här matchen. Man ligger under alltså. Och jätteilla dran i första perioden och ligger under med 3-1 i den andra. I den tredje och kommer tillbaka till 3-3. Det är mycket starkt gjort. Här är Kai Kolder. God moral. 11-26. Som kvitterar och sen Burströms fantastiska fantastiska energiknippa här som går igenom hela Luleåförsvaret och sätter in. Och jag tror minsann att det är ett leende hos Alin. Absolut. Eller tycker det ser ut som så? Jo, det ser det definitivt ut som. Jag är inte helt säker. Jo, då, det är det. Ja, det är starkt gjort av Södertälje. Samtidigt tycker jag Luleå bjuder till bra också i en match som inte betyder så väldigt mycket för deras del. Men de har i alla fall visat att man var beredd att spela på ett bra sätt. Ja, och sen efter 3-3 mål så var det ju faktiskt Luleå som hade ut ett par chanser. Det berodde ju på att Södertälje då naturligtvis lite kanske omedvetet backade ner och försökte försvara det här. Och då fick ju Luleå mera puck och mera ytor och mera tryck. Ja, det har varit en rafflande kväll. Det var länge sedan det var så här dramatiskt i idrottsväg, hörru. Ja, det var svettigt för Hallin och kompani. Men roligt för Södertälje som har missat slutspelet 3 år på raken och haft sin nionde plats och inte varit i slutspel sedan 91. 14 år tillbaka. Ja, så mer att, 16. Är det till och med 16? Ja, 91 kom man i slutspel. Okay. Men man har ju varit ur också lite i förvisso. Ja, men 91 och 14 blir inte det 2005. Cirka. Ja, du är ju lärare, kommer jag ihåg nu. Tack. Nu vet jag varför inte jag är lärare, du är lärare. Ja. Annars var ju matte kanske en av mina bättre ämne. Allvarligt då. Då vill jag inte veta vad jag hade för betyg om andra. Nu är det förlängning alltså i Coop Arena. I 5 minuter spel 4-4, Stanja. Tämström tar hand om pucken. Och Luleå kommer här. Skapar möjligheter, gör Ledin. Tror det skulle kännas ganska skönt för Södertälje att undvika förlust. Och även om man förstås är jätteglada för en slutspelplats, så vore det väl kul för Södertälje att hålla undan här och få med sig ett oerhört resultat. Ja, man har ju gjort det viktigaste. Ja, nu har man genomfört det man kom hit för att göra, det vill säga ta slutspelsplatsen. Man tog den poäng som man behövde och nu spelar man bara av det här. Vi har också Kopitsar, en ung kille som är från Slovenien som får komma in och spela nu i Sadden. Just det, Hans Kopitsar som har spelat en del matcher den här säsongen. Han har gjort 4 stycken men ännu ingen poäng. Supertalang, leder poängligan i superelit och i Södertälje då och är en oerhört talangfull spelare. Pass.
Gick inte att ta miste på glädjen bland Södertälje-spelarna. Ni kanske såg det i bilderna när de kramade om Stania i, när slutsignalen gick. Det var, hela laget var på isen och kramades om och gratulerade varandra. Tucka Mentele. Sandström och pucken in framför mål. Det kan bli ett läge för Umicevic. Umicevic lägger bara undan pucken. Sandström. Pucken går ner mot Niklas Hävelid. Till skott Thornton. Thornton in i anfallszon, skjuter. Han fintar skott. Jag tror han missade. Han missar. Ja. Men jag säger att han fintar. Ja, det är bra. Snällare mot Thornton. Oj, ett friläge här nu för Radovojevic. Han stöter på dock patrull. Radovojevic gör det bra! Ja, det är ett otroligt vackert mål av Radovojevic. Han är verkligen skicklig. Där gör han ju en väldigt bra insats. Andra målet. Jag tror det är Hävelid han rundar och sätter upp pucken högt. Men jag tror inte Södertälje-spelarna är speciellt ledsna för det här. Man kan leva med att man inte fick ytterligare en poäng i förlängningen. Det viktigaste det var att säkra slutsatsen och det gjorde man genom 3-3 resultatet. Absolut. Branko Radivojevic gör sitt sjätte mål. Och den här killen har kommit och kan bli en otroligt viktig spelare i slutspelet. Ja, han har ju väldigt fina egenskaper. Han har bra spelsinn och vi har sett idag också att han har ett mycket bra skott. Både precision och det är hårdhet. Och han behöver inte stor mycket anläggningstid för att få iväg sina skott. Och han är dessutom bra i man mot man, spelar i offensiva. Så den kommer Luleå få mycket nytta av i slutspelet. Det ska bli kommentarer nere från ringside. Mats Hallin. Mats. Grattis säger vi. Ja, verkligen tack. Grattis. Starkt jobbat. Det är fan första gången jag jublar över en förlust. Jag tänkte säga det. Man lär sig alltid något nytt i den här branschen. Ja, det är härligt. Det var ju en helt osannolik upplösning. Först blev det 3-1. Det kändes otroligt jobbigt just då för er. Ja, det är ju sådär. Det är klart vi gjorde det, men vi ger aldrig upp och nu ska vi ställa till det för vissa lagar. Jag vet inte hur det gick i Mora, men är det helt slut? Det står 4-2 på tavlan. 5-2 har det blivit nu för Mora, men hur mycket tid är kvar där? Men det kan inte vara många minuter kvar där. De ska göra alltså 10 mål sammanlagt. Okej, får vi anse att det är klart då? Ja då. Det får vi säga. Vad tänkte du innerst inne när det stod 3-1 och det var 10 minuter kvar att spela? Man försöker ju bara hitta liksom motivationen där och vi har ju de som inte ger upp. Alltså, så att, ja, vi blir livsfarliga nu i slutet. Ja, vi har berömt er för er moral. Ni låg under med 1-0 mot Modo ganska nyligen, vände och vann efter förlängning. Ni låg under med 1-0 mot Mora, vände och vann med 3-1. Vad är det som gör att ni kan repa gång efter gång? Ja, vi har bra karaktär. Vi har spelare som Burström och sådana här killar som gnuggar och visar vägen. Jörgen gör det viktiga målet och även Kyle Calder visar att han är en fighter och skott lika så. Våra försvar är bra, vi har en bra målvakt. Vi ska vara lite mer produktiva då, men vi ska ställa till det. Vi ska ju vinna SM-guld har du sagt. Ja, men det är därför vi är med i det här. Ja, jag menar det. Jag fattar inte de som inte säger, de ljuger tror jag. Jag är inte sån, utan jag känner att vi ska vinna. Vem vill du möta, Linköping eller Frölunda i en kvartsfinal? Ja, det är ganska delikat problem. Alltså, ja. Jag. Alltså, Linköping är kort resa, Frölunda, ja. Nu är vi där så det spelar ingen roll för oss. Okej, vi får se vad som händer under kvällen här. Än en gång grattis. Tack. Mats Hallin. Ja du. Han var nöjd. Han var aldrig rätt. Vad som han sa det, jag aldrig trodde han skulle få jubla över en förlust. Nej, och sen har han ju stort ansvar som sportchef och dessutom gjorde en operation för att plocka bort tränare Timo Lahtinen då och gå in själv, vilket ökade pressen på Mats ytterligare. Så att det är starkt gjort att ta sig till slutspel. Det var bra jobbat av Hallin och spelarna. Jörgen Bemström, hur vill du rangordna det där målet som du gjorde?
Ja, det är nog det skönaste jag gjort. Är det så? Ja, det är det. Vad tänkte du när du kom införande här? Så här ser det ut. Ja, det ska inte bara gå. Nej, precis. Jag hade lite tur. Jag fick med mig pucken där efter jag hade dragit i backen och fick med mig. Ja. Ja, det var lite tur, men det ska man ha också ibland. Vilken moral ni har i ert lag, hörru. Ja, då tycker vi visat en bra moral. Vi hade känslan hela dagen, tycker jag, att vi ska till slutet. Och så var det också. Det var skönt. Nu är ni där. Hallin snackar redan nu om SM-guld. Alla andra som säger något annat ljuger, säger han. Ja, men det är så. När man kommer till slutspel, då är det som är målet, absolut. Och nu har vi tagit oss det första målet i år. Tagit sitt slutspel, så att vi får se. Okej, sug på den här karamellen. Det är nya matcher på fredag. Tack, tack. Jörgen Bemström, som hans viktigaste mål i karriären, det förstår man ju. Jo, det är klart. Han har ju varit med ganska länge, så att han har säkert gjort viktiga mål. Men det här målet var ett riktigt viljemål och han gör det bra. Jag tycker inte bara att han har tur, utan genom sin energi och sin vilja så skapar han den här möjligheten. Det är bra gjort. Luleå ledde med 3-1, Mikael Andersson, men kunde inte riktigt knyta igen här i ordinarie speltid. Ja, tyvärr. Alltså, första perioden dominerade vi fullständigt och har 3-1-0 efter första. Vi ska ha 3-4 mål i det läget. Ja. Och det var lite tendens på hemmaplan tiden mot Malmö också, att vi skapar enormt mycket. Sen får vi lite problem med andra perioden. Vi kommer tillbaka starkt i andra. Sen i början på tredje kändes ju kanonbra. Och vi hade läge vi spelade, men lite individuella misstag, lite för mjukt i vissa lägen. Och det är lite som vi har haft lite tendenser vissa gånger under säsongen, tyvärr. Du, om jag säger så här då, att ni leder med 3-1, så börjar ni ställa om er till att spela på resultatet. Och det är inte Luleås spelstil. Säger du emot mig då? Alltså, våran vilja var ju att gå vidare och att vi ska göra mer mål. Det är många som vill klättra i poängligor och vill göra mål och så att vi ska vinna matchen. Vi sa den här matchen, den sista perioden tar vi med oss, det är i början till slutspelet. Det är att vi visar att vi kan hålla undan ett resultat. Så att vi är väldigt besvikna över den. Sen vann vi slutändan, men alltså, vi ska ha 3 poäng. Så att vi jobbar med den här matchen som en motivation inför slutspelet. Och vissa gjorde det jäkligt bra. Exempelvis Branko i suverän match och även Thomas Kopp, så att ja, så är det. Men du, ni har avslutat med de 7 sista matcherna med att ta poäng i samtliga 7 matcher. Det måste ju kännas väldigt skönt inför en slutspel. Ja, vi har ju tagit poäng, jag har sagt som du säger, från 1 februari. Ja. Tror jag, så att, nej, vi, på det sättet är vi väldigt nöjda och det känns starkt, för vi har gjort ett himla bra på slutet. Så att, men nu gäller att ladda om batterierna onsdag och torsdag här, och så ska vi vara 100% laddade för Frölunda eller Linköping på fredag. Säg någonting snällt bara om den här Branko Radivojević. Vi har inte sett så mycket av honom. Idag var han ju kolossalt bra, att han gjorde 2 mål, har ett ruggigt skott och ett härligt spelsinne. Vad betyder han för Luleå i slutspelet? Ja, han har ju breddat våran trupp enormt mycket forwardsmässigt. Så han har kommit in med kraft och pondus. Han är ju slovak, men han är mer kanadensare, attityd och inställning än slovak. Om jag förstår mig rätt. Va? Ja, ja. Så, raka spåret, åt upp och ner och jobba stenhårt, ett bra skott och riktigt en skön kille i gruppen. Va? Det var synd att vi tappade Steve Steyer i slutändan, för då har vi haft en riktigt stabil back till. Men nu Johan Frans gjorde en bra match idag, så det blir nytt ifrån honom. Men den här Radivojević kan bli en joker för er i slutspelet, eller hur? Ja, det visar han idag, att det är en matchvinnare. Så att det är bara så, det är kvalitetsspel man behöver för att vinna matchen. Om en stund ska bli lottning, vi ska inte spekulera vilket lag som ni kommer möta. Än en gång, grattis till slutplatsen och lycka till framöver här. Tack ska du ha. Tack så. Mikael Andersson alltså. Han var också lite besviken av att inte vann på det. Det är rätt, tycker jag. Ja, det tycker jag. Alltså, han vill naturligtvis att laget ska spela ett korrekt sätt. Jag tycker alltså att man blir lite väl passiv när man leder med 3-1, och det får väl Södertälje vara tacksamma för. Men jag tycker att Luleå måste tänka lite mer på hur man agerar i ledning. Och jag tycker Luleås spel bygger på att man hela tiden är bra i försvaret, men att man snabbt ställer om sig till anfallsspel och inte går tillbaka och blir stillastående. Och det tycker jag man lite gör efter 3-1-målet. Ska vi titta på resultaten, hur de ser ut just för tillfället? Vi kan få upp en resultatskylt. Kommer strax. Håll ut. Där har vi den. Det är alltså slut då. Luleå och Södertälje efter förlängning 4-3. Färjestad mot Malmö 5-2. Mora Brynäs 5-2. Djurgården Frölunda 4-2. HV Linköping 0-4. Och pågår allt jämnt spel uppe i Timrå. Timrå leder med 4-2. Ser väl ut att gå mot seger där. Tabellen. Och är inte Timrå-matchen medräknad? Jo, det är den faktiskt.
Vi räknar med att Timrå vinner den där matchen då. Och då är det så att Frölunda vinner 112 poäng. Ganska klar marginal ner till Linköping 97, Timrå 93 och Färjestad 92. Sen är det ett hopp ner till femte laget som är Djurgården. Modo är sexa, Luleå sjua och Södertälje åtta. Åttonde lag. Fyra mål skilde då, har du? Ja, det var inte mycket slagstur 50 omgångar. Nej, så säger man att det är mycket med 50 omgångar. Ja. Jo, men samtidigt så tittar man ju alltid på slutet hur resultaten går och plusmål hit och dit. Faktum är att första omgången är ju minst lika viktigt som den sista, men nu, naturligtvis så blir det ju inte så när man räknar upp i tabellen. Ska vi titta på höjdpunkter? Och då tittar vi på 1-0-målet för Luleå genom Emil Lundberg. Pang, sa det bara. Ja, en mycket vackert mål. Det är en spelvändning och Emil satsar på slagskott och han prickar ju krysset och stannar perfekt. Bra första period av Luleå. Andra perioden, Dick Tansson i powerplay gör 1-1. Mm. Där Södertälje lyfte sig markant från den första perioden och här utnyttjar man sitt första powerplay-läge och Dick Ternström skjuter säkert 1-1. Per Ledin då, 2-1 i powerplay. Kalldusch i slutet av andra perioden, ett mål som där det knappt finns någon utrymme att få in pucken lyckas Per Ledin ändå göra det. Det var ett tungt mål för Södertälje. Och ännu tyngre skulle det bli när Branko Radovojevic får tag i pucken. Ja, laddar skott här. Tillfällighet då, men han gör det här bra. Pucken landar i skottsektorn och han tar emot den högerfatta som han är och så skjuter han ett handledsskott som har en otrolig hastighet och med bra precision. Sedan möjligheter för Kyle Calder. Ja, det gör de bra. Mycket bra Kyle Calder. Han får in pucken under armen på Fernandes. Mycket, det var ett viktigt mål det också. Det är bara viktiga mål. Jörgen Bemström då, titta på det här. Det här är viktigt mål. Ja, det här är osannolikt. Sanslöst. Det är fantastiskt bra gjort. Det är mycket vilja och det är mycket slit bakom det där målet. Sista dragningen där är ju makalös. Ja, backhand upp där, yes. Så blev det alltså förlängning, jubel förstås för Bemströms mål som betyder alltså en slutspelsplats för Södertälje. Och Radovojevic fick då ändå avgöra matchen så småningom i förlängningen, mycket elegant. Han gör det bra, han har blivit hängande på sig men han håller undan honom och kan lägga pucken till rätta och vinkla upp den i krysset på Stania och avgöra mitt. Ja, 40-29 skott, 4-14 i utvisningsminuter, men då hade vi en tia då på Robert Karlsson för Södertälje i den sista perioden. 4-3, alltså till Luleå efter förlängning. Tittar på målen också, 1-0 Emil Lundberg, 1-1 Dick Ternström, 2-1 Per Ledin, 3-1 Branko Radovojevic, 3-2 Kyle Calder och så småningom också då 3-3 Jörgen Bemström och 4-3 Branko Radovojevic. Ja, jag vet inte om det är slut där uppe i Timrå ännu. Vi har inte riktigt gett det resultatet. Jag vet inte om vi kan få en koll i Timrå. Det såg 4-2 Timrå Modo. Ja. Den är inte slut än riktigt. Nej. Vi kan titta på kommande matcher. Där det är kvartsfinal då. Och det är ju så att vi sänder samtliga kvartsfinaler. En match går på Kanal Plus, tre match går på säsongskortet och det gäller också söndagen den 6 mars och tisdagen den 8 mars. Och vi följer ju slutspelet och visar alla kvartsfinaler. Det är trevligt. Mycket hockey. Ja, det blir det. Och ja. Om ni går över också på Kanal Plus så kommer ni också kunna vara med om lottningen senare under programmet med Arne och Ankan där man ska lotta de fyra kvartsfinalerna. Det är så att ettan och tvåan möter antingen sjuan eller åttan och trean och fyran möter antingen femman eller sexan i bäst av sju matcher. Men som sagt, det sker alltså i Kanal Plus och slår över dit om ni har tillgång till Kanal Plus så kan ni följa lottningen där. Det ska bli mycket spännande. Därmed så tackar Virus och jag för visat intresse ifrån Coop Arena där efter många om och men Södertälje tog den där slutplatsen. Ja, grattis Södertälje. Absolut.